Till kommunfullmäktige den 6 oktober 2022. Härmed förklarar jag kommunfullmäktigemötet öppnat. Lite information innan vi går på dagordningen. GP Arne Larsson har ställt frågan om det är okej att ha med sig en fotograf som tar bilder. Kan vi godkänna detta? Ja. Finner så. Sen en information till de ledamöter som sitter kvar i nya KF. Ni måste kvittera ut en ny iPad och lämna den gamla. Återlämningstiden och uthämtningstiden är justerad till den 10 till 21 oktober och allt sker i rådhusets reception. Så kanske någon ledamot tänker, ja, men jag har ju en iPad från någon nämnd. Ja, då får ni lämna den i den nämnden där ni har hämtat den. Så, kristallklart eller hur? Bra. Då ledamöter börjar vi på ärende 1. Bestämmande av tid för justering. Förslag på dag för justering är fredagen den 14 oktober 2022 klockan 14.00. Kan justeringstiden godkännas? Ja. Tack. Då börjar vi på ärende 2. Interpellation av Bettan Andersson V till grundskolenämndens ordförande om situationen för unga hbtqi-personer i grundskolan. Kommunfullmäktige har tidigare beslutat att interpellationen får framställas och jag lämnar över ordet till interpellanten Bettan Andersson. Varsågod. Axel. Vad sa du? Nej, det är han inte. Vad är Axel Larvik? Betta, jag fick just besked att Axel Darvik L är tjänstledig. Så förslaget är att vi bolägger då interpellationen. Väldigt tråkigt. Är det okej för dig? Då frågar jag kommunfullmäktige ledamöterna, kan vi bolägga interpellationen? Ja. Finner så. Då hade vi ärende 3. Statsrevisionens rapportsammandrag, granskning av Göteborgs stads arbete med bostadslösa familjer. Statsrevisionen har inkommit med rapportsammandraget, granskning av Göteborgs stads arbete med bostadslösa familjer. Jag lämnar ordet till vice ordförande i Statsrevisionen, Sven Andersson. Varsågod, Sven. Jag vill granska stadens arbete med bostadslösa barnfamiljer. Var och en av oss kan inse vilka problem de möter som saknar fast bostad. Det räcker långt med att föreställa sig hur vuxna människor har det utan tak över huvudet. Hur ska det då inte vara för familjer med barn? Statsrevisionen har på nytt granskat stadens arbete med bostadslösa barnfamiljer. Förra gången var år 2016. Då var vi mycket kritiska till det arbete som gjorts. Vi ansåg att Göteborgs stad inte lyckats leva upp till barnperspektivet. Vi bedömde för den sakens skull krävdes ett starkt styrning på kommunövergripande nivå. Fastighetsnämnden hade inte tagit tillräckliga initiativ för att säkra tillgången på bostäder för denna kategori. Vi har den här gången begränsat oss till barnfamiljer med strukturell hemlöshet, där man kan visa att det är arbetslöshet och fattigdom som är grunden. Vi har sålunda gjort undantag för familjer med särskild social problematik. Fastighetsnämnden ingår i granskningen, precis som förra gången, liksom kommunstyrelsen. Det vi frågar oss är, har fastighetsnämnden vidtagit åtgärder för att öka tillgången på bostäder för bostadslösa barnfamiljer? Har kommunstyrelsen utvecklat styrningen av arbetet med bostadslösa barnfamiljer? Vad har vi då kommit fram till? Jo, fastighetsnämnden har tagit fram program för bostadsförsörjningen i stan.
Nybyggnationen har ökat väsentligt, som vi alla har kunnat notera. Det bidrar naturligtvis starkt till att många bostadslösa fått boende. Mycket positivt. Däremot är vi tveksamma till påståendet att så kallade flyttkedjor ska lösa mångas problem. Det skulle betyda att folk på lite grönare kvist flyttar till nyare, större och kanske dyrare bostäder och därmed frigör billigare boende för den som har det knapert. Tanken är god, men det finns dessvärre svagt stöd för detta i forskningen. Boverket har givit ut en skrift som heter Planering för bostadsförsörjning, en handbok. Det står att av riktlinjer för bostadsförsörjning ska framgå vilka insatser som planeras. Det behövs en genomförande strategi där riktlinjerna ska omsättas i konkreta och tidsatta åtgärder. Vår bedömning är att det i stadens program för bostadsförsörjning saknas en tydlig genomförande strategi med tillhörande åtgärdsprogram. Tidsatta åtgärder för olika grupper och områden saknas. Vidare bedömer vi att programmet behöver kompletteras med en genomförande strategi som omfattar bostadslösa barnfamiljer. Det görs årligen en kartläggning av akut bostadslösa barnfamiljer. Mätningen utgår ifrån den grupp som söker sig till socialtjänsten. Men fastighetskontoret anger också att det finns ett mörkertal. Det finns tecken på minskande strukturell hemlöshet då behovet av nödbostäder har minskat. Statsrevisionen vill ändå påpeka att det finns anledning att närmare undersöka den faktiska omfattningen av strukturell hemlöshet bland barnfamiljer i Göteborg. Stadsledningskontoret har framfört att det är en strategisk utvecklingsfråga att ta fram bostäder för resurssvaga hushåll. Vi ser också positivt att stadsledningskontoret har lyft behovet av genomförbara åtgärder. Kommunstyrelsen har antecknat rapporten utan att besluta om några styrsignaler till fastighetsnämnden. Vi bedömer därför att kommunstyrelsen behöver stärka sin styrning av arbetet inom det här området. Är vi i statsrevisionen då lika kritiska nu som vi var 2016? Jag vill uttrycka det så här. Om vi var starkt kritiska 2016 så är vi milt kritiska idag. Tack. Tack så mycket, Sven. Vi har en talarlista, Erik Norén V. Varsågod, Erik. Tack så mycket. Vi kan i det här rapportsammandraget läsa att det finns tecken på att den strukturella hemlösheten har minskat. Och jag vill nog säga att den slutsats kan man egentligen inte dra, precis som statsrevisionen här konstaterar. Statistiken och slutsatserna utgår från att de individer och familjer som slutar att söka stöd och bistånd på grund av strukturell bostadslöshet har hittat en bostad. Men när vi medvetet har byggt upp ett system där strukturellt bostadslösa förvägras en plats att kalla ett hem, varje vecka måste ansöka om ett nytt beslut, flytta till ett nytt vandrarhem, då kan vi inte utgå ifrån att de som slutar att dra av sig och löst sina bostadsproblem. De kan lika gärna ha tröttnat på att be om våran hjälp. Flytta runt från soffa till soffa hos kompisar som egentligen inte vill ha dem där. Somliga i den här församlingen ser nog inte det här sättet att behandla människor som ett problem. De kanske till och med ser det som en lösning. Men förhoppningsvis kan vi alla inse att för de barn som tvingas leva på detta sätt i långvarig hemlöshet är det en katastrof. Och både vi, men givetvis framförallt de, kommer att få betala för det i framtiden. Så den här slutsatserna är ju i första hand ideologiska, de bygger inte på fakta. Vi måste ha ett mycket bättre faktaunderlag. Det är inte helt lätt på grund av integritet att
att se vart de här personerna tagit vägen. Söker man inte bistånd så har man inte heller rätt att föra statistik på dem. Men ska vi dra slutsatser så måste vi ha underlag för det. Tack så mycket. Tack så mycket. Då var nästa talare Jörgen Fågelklo SD och därefter Victoria Tryggvadotter Rolka S. Varsågod Jörgen. Tack för ordet, fru ordförande. Åhörare, ledamöter. Ja, vi lever inte upp till barnperspektivet, slår man fast detta. Jag vill tacka för den här granskningen först och främst. Och man säger att fastighetsnämnden och kommunstyrelsen behöver stärka sin styrning. Det här handlar ju i grund och botten om bostadsbrist, naturligtvis. Att vi i Göteborg har för få bostäder. En av mina första motioner i den här fullmäktigesalen 2015 var Landskrona-modellen, att vi skulle införa den. Den ratades, man kallade mig för ganska mycket fula ord. Jag hoppas att man slutar med det nu. Vi har gång på gång talat om att om Göteborg tar emot fler människor som inte har en egen försörjning, som ska ha någonstans att bo, så försvinner en bostad för någon annan. Detta måste börja sjunka in hos folk här. Ju fler människor vi tar emot, som vi naturligtvis ska ge en bostad, så försvinner en bostad för någon annan. Det har börjat sjunka ner mot vissa partier här. Den här invandringen vi har sett har kommit med en kostnad. Och den är på barnfamiljers bekostnad just nu. Med det vill jag tacka för mig och tacka för en bra granskning. Tack! Jag skulle också vilja säga så här. Att vi har inte bara vänt på varenda sten. Vi gör någonting åt det vi hittar där under också. Tack. Och då var nästa talare Victoria Tryggvadotter Rolka S. Varsågod. Tack så mycket ordförande, ledamöter, göteborgare. Jag vill börja med att rikta ett jättestort tack till revisionen för en riktigt bra granskning. Som ger oss ett värdefullt perspektiv på hur vi kan jobba med den här livsviktiga frågan. Som faktiskt handlar om det mest grundläggande i en välfärdsstat. Det är därför vi har prioriterat bostadsbygget. Vi planlade hur mycket bostäder som helst som nu som är ute och som är på plats. Vilket har underlättat. Det är också därför vi har försökt att klamra oss fast och värna allmännyttan. Så långt det bara har varit möjligt under hela den här mandatperioden. Därför att vi vet att lägenheter för bostad och sociala ändamål kommer alltid från allmännyttan. Men som Sven Andersson lyfte så förtjänstfullt så finns det ju en övertro på de här flyttkedjorna och att det ska skapa fler och fler nya lägenheter, fast varje ombildad lägenhet är en förlorad lägenhet för en fattig barnfamilj. Jag hoppas att man tar till sig av den kritiken på den högersidan. Men sen så skulle jag också... Jag ställer mig lite undrande till varför det är vi på den här sidan som står här idag. Och varför det inte är någon från Alliansen som väljer att kommentera eller svara på revisionens kritik. För att jag tycker det är en väldigt allvarlig och viktig fråga som förtjänar lite mer respekt. Tack! Och på det anförandet har en replik begärts av Jörgen Fågelklo SD. Varsågod Jörgen. Tack, fru ordförande. Ja, jag tillhör inte den här sidan tror jag, som du adresserade naturligtvis. Men någonstans så 2015 till 2018 var det den här sidan som satt och styrde. Då hade vi en gigantisk invandring till Göteborg också. Tar du på dig något ansvar att bostadssituationen har blivit sämre här i Göteborg på grund av det? Tack. Så, tillbaka till talarlistan. Nästa talare Hampus Magnusson M. Varsågod Hampus. Tack så mycket och tack för en fin rapport här från revisionen i ett väldigt angeläget ämne. Och det är också skönt att höra att ni är nu mer milt kritiska. Och det här är ju frågor som vi måste jobba med hårt varje dag, varje år, varje mandatperiod. Men det är oerhört glädjande att vi nu har den lägsta hemlösheten sen man faktiskt börjar mäta densamma i Göteborg. Och detta är ju såklart en effekt av att vi har byggt mer än vad vi gjort på mycket, mycket länge. Sen har vi också andra program som till exempel projekt Barnfamilj som har varit mycket framgångsrikt tillsammans med Framtiden och Sociala Resurs. Så vi jobbar hårt med frågorna
Men det här är frågor som vi måste jobba med hela tiden för att inget barn eller någon annan ska behöva vara hemlös i Göteborg. Men det här blir ju också någonting att ta med sig tydligt för de nya nämnderna som nu kommer att rulla igång 2023. Och ett oerhört viktigt arbete att lämna över från fastighetsnämnden som har haft detta och skött det tillsammans med socialresurser och framtiden och andra aktörer och frågor som vi måste följa hela tiden. Men vi är inte nöjda förrän alla barn har ett hem, men vi har ändå den lägsta hemlösheten sen man börjar mäta. Och det ska vi vara glada för, och vi ska vara glada för att kritiken nu är åtminstone mild. Tack för en bra rapport. Talarlistan är tom. Jag frågar, kan rapporten antecknas? Ja. Finner så. Ärende 4. Val av ersättare i förbundsfullmäktige i Göteborgsregionens kommunalförbund istället för Joakim Hagberg S. Skulle jag kunna få ett förslag på en ersättare? Marina Johansson S har begärt ordet. Varsågod. Tack så mycket, fullmäktige åhörare. Vi önskar att få bolägga det här ärendet till den 27/10. Tack. Då frågar jag kommunfullmäktige, kan vi bolägga detta ärendet? Tack, finner så. Ärende 5. Valberedningens förslag till vid sammanträdet förekommande val. Under punkt 1 har en person avsagt sig ett uppdrag. Valberedningen lägger under denna punkt fram förslag till val. Godkänns avsägelsen? Ja. Kan valberedningens förslag bifallas? Ja. Då var vi på ärende 6, val av ledamot, att kalla nyvalda kommunfullmäktige. Fullmäktige ska enligt arbetsordningen utse ålderspresident, att kalla nyvalda kommunfullmäktige och föra ordet tills ny ordförande utses. Det första sammanträdet med nyvalda kommunfullmäktige hålls den 27 oktober. Jag föreslår Ann-Katrin Fågelgren L. Kan Ann-Katrin Fågelgren L utses till ålderspresident att kalla nyvalda fullmäktige? Ja. Oh, vad ringande jag. Trevligt, Ann-Katrin. Ärende 7, revidering av fullmäktiges arbetsordning. Kommunstyrelsen bolade ärendet vid sitt sammanträde den 5 oktober 2022 och det därför så utgår den då vid dagens fullmäktigesammanträde. Det var ett snabbt ärende. Ärende 8. Hemställan från grundskolenämnden om utbetalning av bidrag till föreningen Framstegsskolan. Ja, den bolades. Ja. Den nu. Ja. Ni beslutade det igår. Ja. Så, ärende 8, hemställan från grundskolenämnden om utbetalning av bidrag till föreningen Framstegsskolan. Kommunstyrelsen föreslår att hemställan från grundskolenämnden anses besvarad med de överväganden och bedömningar som framgår av stadsledningskontorets tjänstutlåtande samt att grundskolenämnden får i uppdrag att vid eventuellt beslut om utbetalning till rekonstruktör inte utbetala medel utan först i avtal säkerställa att rekonstruktören har tillräckliga ekonomiska och finansiella medel att utbetala till grundskolenämnden för den händelse att det blir felaktiga utbetalningar till föreningen Framstegsskolan. Och vi har en talarlista. Bosse Parbring, MP, därefter Martin Wannhoff, D. Varsågod, Bosse. Tack, ordförande. Fullmäktige. Jag vill börja med att yrka bifall till första attsatsen i kommunstyrelsens förslag och avslag till den andra attsatsen. Vad handlar det här ärendet om? Jo, myndighetsutövning. Vi ska betala ut bidrag i kommunen till friskolor om de har tillstånd av Skolinspektionen. Vi i kommunen bestämmer inte vilka friskolor som ska ha tillstånd, det gör Skolinspektionen. Om vi har synpunkter på vilka skolor som har tillstånd, och det har verkligen vi i Miljöpartiet, då är det en nationell fråga, inte en kommunal.
Miljöpartiet driver nationellt att reglerna ska ändras. Det kan vi inte göra här i kommunfullmäktige eller i grundskolenämnden. Det vi kan och ska göra är att se till att elevpengen betalas ut och kommer fram till huvudmannen på ett säkert sätt. Det är det saken handlar om. Miljöpartiets åsikt är att detta ska avgöras i grundskolenämnden som har ansvaret av kommunfullmäktige. Stadsledningskontoret har under den här långa processen hela tiden gett grundskoleförvaltningen stöd och ger oss nu rätt i att det här är grundskolenämndens ansvar genom att skicka tillbaka frågan. Att nu slutsatsen blir kanske något annorlunda mot förvaltningens ställningstagande innan sommaren, då även då stadsledningskontoret gav juridiskt stöd, beror på att stadsledningskontoren utvidgade sitt uppdrag när det kom in nya uppgifter under sommaren om rekonstruktion av skolan. Annars kan jag inte se att bedömningen är särskilt annorlunda mot vad grundskoleförvaltningen gjort tidigare. Och det är inte så konstigt eftersom stadsledningskontoret hela tiden har varit med under den här processen och gett stöd. I princip har stadsledningskontoret landat i samma hållning som grundskoleförvaltningen. Så låt oss nu ta tillbaka ärendet till grundskolenämnden utan uppskruvade toner och ta de beslut vi behöver ta för att följa skollagen. Så tar våra partier fighten i riksdagen för att förändra de avarter vi ser inom friskolesystemet. Tack för ordet. Och då var nästa talare Martin Wannholt D, därefter Johan Sandin V. Varsågod Martin. Tack. Nej, föregående talare är helt rätt, men ändå försöker man få upp det här och få en diskussion om friskolor och den biten. Det är ju inte alls det handlar om. Det här är ju ren formalia nu. Vi har en kommunallag som styr oss i kommunen. Vi har ett utbetalningsförfarande som aldrig har skett i någon annan kommun i hela kommunsverige, där en skola inte ens får ett bankkonto. Oklart varför, men det kan man spekulera i, men de har inte tillgång till ett bankkonto. Och det är också väldigt intressant att se, jag hoppas att revisionen är här och lyssnar, för det som revisionen, en splittrad sådan, framförde allvarlig kritik mot i grundskolenämndens hantering förra året. Det har ju visat sig att åtminstone stadsledningskontoret i sin vidgade granskning nu håller med om att det hade varit direkt olämpligt att göra en sån utbetalning. Än mindre att gå med en kappsäck med pengar som det var snack om innan också. Det här är ett oerhört komplicerat ärende. Kommunallagen säger till nämnderna att vi måste ha god internkontroll, och då är det lämpligt att betala ut till ett bankgiro eller bankkonto som har koppling till ett organisationsnummer. Det föreligger inte ett sådant. Tidigare har vi haft klientmedelskonto. Det är det man avråder från nu från SSLK. Det var ju bra att nämnden var så klok i sin stora klokskap, i alla fall en klar majoritet av den, och avstod från det. Sen har vi fått upp det här ärendet nu. Eller så har ändrats, sen har vi haft skattekontot och det är det nej på, och det är tydligt där också, olämpligt. Och så har vi nu en rekonstruktör inne. Och då är det så i svensk lagstiftning att en rekonstruktör eller en konkursförvaltare, de kan bli ansvariga. De kan bli ansvariga och betala tillbaka pengar även om de blir lurade. Och när det gäller den här föreningens tidigare historia så har det ju lurats med pengar som skulle gått till eleverna. Så då är det väl rimligt att fullmäktige nu när vi har chansen och ge lite vägledning till fritidspolitiker och andra i grundskolenämnden och grundskoleförvaltningen som sitter med bollen i knät dagligen, att här får ni stärka upp och titta på avtal så att vi kan garantera att skolmedel som ska gå till våra barn inte hamnar någon annanstans. Och för den risk, eller för om det skulle hända att det hamnar, ja, då måste vi ju säkerställa att den här konstruktören som då har handlagt ärendet fel har finansiella muskler att återbetala barnens pengar till Göteborg. Och det är häpnadsväckande att Vänsterpartiet och Miljöpartiet märker ut sig. Ni har velat hela tiden bara ge ut pengarna till vilket konto som helst. Och nu när vi har en rekonstruktör, en ny situation, och så säger vi fullmäktige, försök nu säkerställa avtal så att inte pengar hamnar fel. Då är ni emot det också. Det är ynkligt. Ni gör politik av något, försöker göra politik. Den andra debatten, den förstår jag, men den hör hemma i riksdagen i huvudsak. Men här handlar det om kommunallagen och att säkerställa barnens pengar. Tack Martin, tack. Bifall kommunstyrelsen. På detta anförande har Bosse Parbring MP begärt en replik.
Varsågod, Bosse. Tack, ordförande. Jag vill bara komma med rättelse. Du sa, Martin, att vi hade sagt ja till att betala ut till klientmedelskonto. Det är fel. Förvaltningen hade rekommenderat att inte göra det och vi gick på förvaltningens rekommendationer. Och det är den linjen vi har hållit i Miljöpartiet, att vi har lutat oss mot den expertis som grundskoleförvaltningen med stöd av stadsledningskontoret har. Vi är ju inga jurister själva som sitter i grundskolenämnden, utan vi har litat på den expertisen och så gör vi även i det här fallet. Kontrareplik begärd av Martin Wannholm D. Varsågod. Ja, det finns många konton. Jag ber om ursäkt om det missuppfattades. Det är skattekontot du har varit för att betala ut till, vilket nu vi får tydligt från stadsledningskontoret att inte göra. Och det är samma sak när det gäller rekonstruktör då, så måste väl även Miljöpartiet och Vänstern förstå svensk lagstiftning och värna barnens pengar. Varför går ni emot andra attsatsen idag? Det är bara ren politik. Det är inte värdigt att Miljöpartiet och Vänstern försöker göra politik i ett ärende där vi försöker säkerställa helt utan politik. Barnens pengar. Tack. Ny replik är begärd av Bosse Parbring, MP. Varsågod, Bosse. Tack, ordförande. Det är inte politik, det är tillit till förvaltningens expertis. Ny kontrareplik begärd av Martin Wannholm D. Varsågod, Martin. Jag ber om ursäkt, ordförande. Det här kommer nog bli en väldigt lång debatt, för att det här är inte, man kan inte resonera på det här sättet, att man bortser från svensk lagstiftning, man bortser från risker och man vill inte ha ett enigt fullmäktige som ger stöd till nämnden för att göra det mest självklara utifrån det som har hänt på marknaden i liknande ärende med rekonstruktörer och konkursförvaltare. Det är inte ovanligt att det sker att man försöker dra pengar på mellanskillnader och så vidare. Och ni vill inte gå med på det beslutet och ni har ingen argumentation mot det. Jo, tillit. Jag är övertygad om att din direktör TF blir jätteglad för det här beslutet. Så, tillbaka till talarlistan. Johan Sandin V, därefter Eva Flyborg L. Varsågod, Johan. Tack så mycket. Det är ju glädjande varje gång någon i den politiska högen tycker det är viktigt att skolpengen hamnar i skolverksamheten och inte någon annanstans. Det har vi sagt i drygt 20 år nu. Den här rekonstruktören vi pratar om är ju redan utsedd av en svensk domstol. Göteborgs kommun kan möjligtvis ha fått möjlighet att tycka till om vem som blir rekonstruktör, men nu är den här personen utsedd. Vad den personen har för privata egendomar eller vad den lilla advokatfirma här i Göteborg som jag tror han jobbar på har för tillgångar tror jag inte var ett kriterium när rätten fattade beslutet. Det är också så att hur många miljoner eller miljarder den här advokatfirman eller advokaten personligen skulle ha, så är det inte så att han har en obegränsad skadeståndsskyldighet gentemot kommunen om skolan han höll på att rekonstruera skulle göra någonting fel. Hade det varit så hade det varit helt omöjligt att få någon att åta sig uppdraget som rekonstruktör. Jag ska erkänna att jag inte är expert exakt på vad gränsen går för rekonstruktörers ansvar, men jag har väldigt svårt att se hur kommunen genom ett avtal skulle kunna säkerställa att en redan utsedd rekonstruktör har en viss mängd ekonomiska och finansiella medel. Jag har också väldigt svårt att se hur det skulle spela någon roll hur mycket ekonomiska och finansiella medel de har, eftersom vi inte har någon möjlighet att påtvinga dem avtalsvägen eller någon annan väg en större skadeståndsskyldighet än de redan har. Har de en skadeståndsskyldighet enligt lagen så har de det oavsett vilket avtal vi skriver med dem. Och vi har inga möjligheter att teckna ett mer långtgående avtal. Rekonstruktören rapporterar inte till Göteborgs kommun. De är anlitade av domstol. Så att jag yrkar bifall på att-sats 1 och avslag på att-sats 2. Min bild och Vänsterpartiets bild är att
det inte är förenligt med svensk lag att ställa ett sådant villkor som att sats 2 försöker göra. Så att det blir väl en utmaning för grundskolenämnden att väga svensk lag mot kommunfullmäktiges uppdrag ifall denna att-sats skulle gå igenom. Tack. Och på detta anförande har Martin Wanhold D begärt en replik. Varsågod Martin. Ja, jag vill bara konstatera ett långt inlägg om juridik, inte barnens pengar på en enda punkt, men förutom det första politiska. Det blir väl jättebra i så fall när man ställer krav på ett sådant avtal och ser vad som händer med rekonstruktören. Och vill de överklaga ett beslut i fullmäktige så välkomnar vi det. Tack. Johan Sandin V har begärt en kontrareplik. Varsågod Johan. Ja, jag pratade inte så mycket om barnens rätt till sina pengar eftersom det är en statlig fråga, så att de partier som sitter i riksdagen får gärna driva vidare att utbildningspengarna ska gå till utbildningsverksamhet. Jag förstår fortfarande inte hur man tänker sig att det här avtalet ska komma till. Den här rekonstruktören hjälper ju samhället med att reda ut den här härvan. Han har inget som helst intresse av att själv ta på sig en gigantisk ekonomisk risk. Det är också lite oklart vad det är för några felaktigheter han skulle bli ansvarig för. Vi vet ju mycket väl från debatten om friskolor att friskolan kan i princip använda pengarna till nästan vad de vill. Så när skulle det bli aktuellt att återkräva de här pengarna? Tack. Tillbaka till talarlistan. Eva Flyborg L, därefter Sofie Gyllenvalt M. Varsågod Eva. Tack så mycket fru ordförande. Ja, det här är ju ett lika långdraget som egentligen komplicerat ärende. Men vårt agerande från Liberalernas sida har ju under 1,5 år nu alltid handlat om att motverka parallellsamhälle och garantera alla barns rätt till en bra skola. Römosseskolan har ju återkommande fått kritik ifrån Skolinspektionen, och det är ju det som är grunden till hela ärendet egentligen. Det kompliceras av det här, som ju alla i den här församlingen vet, att det är olika lagstiftningar som skollagen och kommunallagen som ibland kommer i konflikt. Men det är också viktigt att säkerställa göteborgarnas skattemedel förvaltas och hanteras på ett ansvarsfullt sätt. Här är ju demokraternas tilläggsyrken om soliditeten för rekonstruktören mycket bra. Och för mig då, som har varit lagstiftare i över 20 år, så blir det tydligt att här behövs det en uppdaterad lagstiftning som är till hjälp för kommunerna att hantera sådana här ärenden. Vi liberaler tar med oss den här frågan in i det kommande arbetet på riksnivå med en uppdaterad friskolelag som faktiskt behövs. Så bifall till kommunstyrelsen och med tilläggsyrkandet ifrån det. Tack. Och då var nästa talare Sofie Gyllenvalt M, därefter Victoria Tryggvardotter Rolka S. Varsågod Sofie. Tack ordförande. I grundskolenämnden har vi haft flera komplexa ärenden relaterade till Römosseskolan. Ärendena har varit så pass invecklade så att vi har fått ta hjälp av extern juridisk kompetens. Och frågorna har snarast handlat om myndighetsutövning och inte politik. Och samma sak gäller ärendet idag. Och jag har fortfarande samma inställning som tidigare. Det säger att vi ska lyssna på den juridiska kompetensen och ta beslut därefter. Jag yrkar därmed bifall till KS förslag och Demokraternas tilläggsyrkande. Och jag anser även att det är uppenbart att våra riksdagsledamöter behöver justera vissa lagar. Tack. Nästa talare, Victoria Tryggvardotter Rolka S, därefter Jörgen Fågelklo SD. Varsågod Victoria. Tack så mycket ordförande, ledamöter och eventuella åhörare. Det är ju tråkigt att det ska behöva gå så här långt för borgerligheten att förstå baksidorna som vi har försökt att påpeka under väldigt, väldigt, väldigt många år. Jag hade verkligen önskat att vi inte hade behövt stå här idag, men nu gör vi det. Och det här är inte en ideologisk fråga, utan det här är en praktisk, väldigt, väldigt praktisk juridisk fråga. Och våran linje har hela tiden handlat om att utbetalning till föreningen Framtidsskolan
måste ske på ett sätt som är säkert och tryggt och i enlighet med våra möjligheter att utföra intern styrning och kontroll. De har inget bankkonto, som Martin var inne på, oklart varför de inte lyckas få det. Och framförallt inte ett bankkonto med koppling till organisationsnumret. Så det finns alltså ingen säker metod för utbetalning som det ser ut. Och vi har hela tiden landat i att det säkraste sättet är att betala ut genom deponering till Länsstyrelsen, vilket vi också har fått godkänt. Men jag skulle inte vilja säga att vi har haft en stor splittring i nämnden kring detta. Jag tycker att det har varit väldigt tydligt att alla har känt ett stort obehag. Tyckte att det känns väldigt olustigt att överhuvudtaget behöva befatta sig med den här typen av verksamheter som så uppenbart har förskingrat och lurat våran stad på pengar. Men att den är snårig, det märks ju också i att satsledningskontoret och grundskoleförvaltningen landar i olika bedömningar. Till och med inom samma förvaltning så har olika enheter landat i olika bedömningar. Så det är klart att det är svårt. Och det måste vi ha stor respekt för. Jag tycker i statsledningskontorets sammandrag här att det är väldigt tydligt att de ålägger oss i nämnden ett väldigt stort ansvar för den här rekonstruktören. Och med det så tycker jag att det känns tryggt att ha lite mer hängslen och livrem. Och ja, så får vi se vart det här fortsätter. Men vi kan väl vara överens och är jätteglad att höra Eva att ni tänker er att driva de här frågorna nationellt. För det är ju väldigt uppenbart att vi inte kan ha det här marknadsliberala systemet som tillåter alla möjliga klåpare att driva skola. Tack. Då var nästa talare Jörgen Fågelklo SD och därefter Martin Wannholt D. Varsågod Jörgen. Tack för ordet, fru ordförande. Åhörare, ledamöter. Ja, återigen en sten som vi vänder och vad hittar vi väl på där? Alltså det här är ju lite konstigt överhuvudtaget. Vi från Sverigedemokraternas sida så avstyrker vi den här hemställan rakt av. De ska inte få en sekin, de ska bli betalningsskyldiga för vad de har slösat bort naturligtvis. Däremot så kom Demokraterna med ett väldigt bra tilläggsyrkande som vi stödjer. Så att vi är ju tvärt emot den här sidan. Vi stödjer att-sats 2 men inte att-sats 1. Men alltså vi stödjer ett avstyrkande på hela hemställan naturligtvis och samt Demokraternas tilläggsyrkande som var väldigt bra. Tack för mig. Då var nästa talare Martin Wannholt D. Du stryker dig. Oops. Då är talarlistan tom. Anser vi att överläggningen är avslutad? Ja. Finner så. Under överläggningen yrkar Martin Wannholt, Eva Flyborg, Sofie Gyllenvall bifall till kommunstyrelsens förslag. Bosse Parbring, Johan Sandin att fullmäktige beslutar bifalla förslaget från V och MP i kommunstyrelsen. Jörgen Fågelklo att fullmäktige beslutar bifalla förslaget från SD i kommunstyrelsen om att avslå hemställan från grundskolenämnden samt att bifalla tilläggsyrkandet från D i kommunstyrelsen. Jag ställer proposition på dessa yrkanden. Godkännes denna propositionsordning? Ja. Bifalles kommunstyrelsens förslag? Ja. Bifalles förslaget från Bosse Parbring med flera? Ja. Bifalles förslaget från Jörgen Fågelklo? Ja. Jag anser att kommunstyrelsens förslag har bifallits. Votering är begärd och ska verkställas. Kommunstyrelsens förslag är ja-proposition i huvudvoteringen och för att anta ett motförslag så ställer jag proposition på de två återstående yrkanden. Antas förslaget från Bosse med flera som motförslag? Ja. Antas förslaget från Jörgen Fågelklo som motförslag? Ja. Jag finner att förslaget från Bosse Parbring med flera har antagits som motförslag. Då återstår huvudvoteringen. Då är det ja för kommunstyrelsens förslag och nej för förslaget från Bosse Parbring med flera. Alltså ja för kommunstyrelsens förslag, nej för förslaget från Bosse Parbring med flera. Då startar vi omröstningen. Perfekt.
Så. Men för... Vi tar, de som inte har hunnit rösta, vi tar er där. Kan vi se nummer 16? Ja, det var ju Axel. Och där sitter Bosse. Och där sitter Bosse. Bo, vad svarar du? Ja. Nej, det går inte. Ah. Det är därför det inte går att logga in dig, Bo, för att du kom in under ett pågående ärende. Omröstningen är avslutad. Då har kommunstyrelsen med 54 röster mot 18 bifallit kommunstyrelsens förslag. Reservation V, SD, MP och FI. Det är antecknat. Så, ärende 9, Göteborgs stads elektrifieringsplan 2022-2030. Kommunstyrelsen föreslår att Göteborgs stads elektrifieringsplan 2022-2030 antas. Göteborgs stads elektrifieringsplan 2021-2030 upphör att gälla. Kommunfullmäktiges uppdrag till Business Reading Göteborg AB att återkomma till kommunfullmäktige med en uppdaterad elektrifieringsplan. Att se till att kommande åtgärder i planen från år 2022 och framåt innehåller en bedömning av långsiktiga ekonomiska konsekvenser och övriga aspekter. Samt att se till att frågan kring ladd-in infrastruktursutbyggnaden i Göteborg ses över och analyseras ytterligare, förklaras fullgjord. Vidare föreslås att Business Reading Göteborg AB får i uppdrag att revidera elektrifieringsplanen med skärpta mål för egna tunga fordon och anläggningsmaskiner samt inhyrda tunga fordon och anläggningsmaskiner. Slutligen föreslås att Göteborg Energi AB får i uppdrag att särskilt beakta elektrifieringsplanens ambitioner i säkerställandet av en stabil energiförsörjning. Och vi har en talarlista. Henrik Munk D, därefter Anders Sundberg M. Varsågod Henrik. Tack ordförande fullmäktige. Ju mer elektrifiering desto bättre är vi väl alla överens om. Jag skrev i kommunstyrelsen ett litet yttrande bara kopplat till att det finns ju en bred vilja här också om att höja ambitionsnivån ytterligare jämfört med den liggande planen. Och det kan ju vara en bra ambition, men med tanke på att det dels förmodligen medför kostnader så borde det ha varit en återremiss, tänker jag. Eller det är onödigt att besluta en plan som man redan har tänkt att ändra på. Och dessutom om man ser på själva sakfrågan att tidigare i alla fall när vi haft den här frågan i trafiknämnden om kommunens fordon så har det framkommit att just en del av de tunga fordonen och arbetsmaskiner är väldigt dyra att elektrifiera och att de används i en väldigt liten grad. Och därför hade det varit önskvärt att få en kostnadsnyttoanalys innan man då brer på ytterligare. För att man får notera att redan den ambitionsnivån som ligger här för tunga fordon och så innebär en extra kostnad för kommunen på ungefär 200 miljoner. Så det var mitt yttrande. Sen så i och med att detta förmodligen är mitt sista inlägg här i fullmäktige så vill jag då passa på att tacka ordförande, övriga presidiet, sekretariatet och övrig personal som har jobbat med mötena. Alla ledamöter såklart för den här tiden och inte minst statsrevisionen och dess ledamöter. Jag hade också önskat att då kunna säga tack till alla de göteborgarna som lyssnar
Men det är ju, som redan har påpekats i debatten här, förmodligen ganska få. Eller man får nog fråga sig, är det ens någon göteborgare som vanlig göteborgare som lyssnar på de här mötena? Och det är väl egentligen den frågan jag avslutar med. Varför är det ingen som lyssnar på de här mötena, om man ska ställa det på sin spets? För att ja, det var 25 som var på YouTube-kanalen här i det här viktiga ärendet stunden innan. Och då är det kanske inte så många av dem som är vanliga göteborgare. Så det skickar jag med till den här församlingen, för det tycker jag är bra att fundera på. Och visst, Göteborgsposten är här, Arne ofta. Men om det bara är för Arne och Göteborgsposten som vi pratar, så då kan man väl bara skicka sina citat till honom, och så hade det kunnat gå mycket effektivare för alla, om jag får skoja till det lite grann. Nej, men det är ju faktiskt allvarliga saker. Detta är ju den viktigaste beslutande församling vi har här i stan, och man får väl också konstatera att i synnerhet denna mandatperioden, när det faktiskt har betytt någonting här i fullmäktige, så borde det ha varit ett stort intresse, för här är det ju många ärenden där vi inte... Med det så avslutar jag och säger tack så mycket. Då var nästa talare Anders Sundberg M och därefter Jorsan Jigit S. Varsågod Anders. Tack så mycket, ordförande, ledamöter. Jag tänkte börja med en liten kort inledning här. Vi väntar lite tuffare tider här nu, som vi alla känner av. Räntorna stiger, oljepriset har gått upp i raketfart. Vi har också mycket höga priser på elen. Konjunkturen befaras vända neråt och osäkerheterna runt omkring det här är stora. Jag vill bara peka på lite positiva saker som har hänt här på, inom elektromobilitetsområdet här i Göteborg. Som ordförande i BRG så har vi ju liksom fokuserat på det här arbetet väldigt starkt. Vi konstaterar ju till exempel att Volvo Cars och Northvolt investerar 30 miljarder här i forskning, utveckling och produktion av batterier i sin kommande fabrik, Novo Energy. Den ska vara i drift 2026 och sysselsätta ungefär 3000 personer. Samtidigt så investerar ju också Volvo Cars 10 miljarder i en total ombyggnad av Torslandafabriken. AB Volvo gör investeringar i samma storleksordning i sin omställning för fossilfri drift av sina fordon och planerar bland annat en batterifabrik i Mariestad. Göteborg är också hem för ett växande antal progressiva varumärken inom just mobilitet. Där har vi några varumärken som till exempel Volvo Group, Volvo Cars, Geely, men också Polestar, Link, Ecoride, Einride. Och de har ju planerat att ha sin forskning och utvecklingsverksamhet eller huvudkontor här. Mycket, mycket bra för Göteborg och för Göteborgsregionen skulle jag vilja säga. Och framförallt när vi går in i en befarad lågkonjunktur. Därför har ju också BRG:s styrelse fokuserat väldigt noga på det här, den här frågan just om elektrifieringsplanen. Och vi noterar ju att ambitionerna är för lågt satta, och därför har vi också gjort den här förändringen i det förslag till beslut som vi också har skickat till kommunfullmäktige. Och där skulle jag då vilja sammanfatta så här att jag i min roll som moderat ledamot här i fullmäktige yrkar bifall då till det här förslaget till beslut som då är taget i kommunstyrelsen med tilläggsyrkandet utav då Moderaterna, Liberalerna, Centerpartiet, Demokraterna, Socialdemokraterna och KD. Tack. Då var nästa talare Roshan Jigit S, därefter Emily Börnfors C. Varsågod Roshan. Tack så mycket ordförande. Ja, vi ser det som positivt att de ekonomiska förutsättningarna kopplade till genomförandet av elektrifieringsplanen blivit utredda så långt som möjligt, och att det nu även finns en övergripande strategi på plats för utbyggnaden av laddinfrastrukturen i Göteborg. Vi ansluter oss dock till en skärpning av planens mål för tunga fordon och anläggningsmaskiner, då målen inte står i samklang med fordonsindustrins egna högre målsättningar. Vidare uppdrar vi Göteborg Energi att särskilt beakta elektrifieringsplanens ambitioner i sitt arbete för att bidra till en stabil och hållbar energiförsörjning i Göteborg. Vi ser även som positivt att planen har som fokus att i den mån det finns behov i högre utsträckning söka extern stödfinansiering för utbyggnad av laddinfrastruktur och utbyte av fordon. Elektrifieringen, precis som samhällsomställningen som helhet, kräver samverkan mellan det offentliga och det privata. Likväl kräver det samverkan inom kommunen och dess
organ. Och här uppfyller elektrifieringsplanen en viktig funktion för att samordna det arbetet. Och vi är glada över att Sverige när det gäller utbyggnad av laddinfrastruktur står sig bra i Europa och att även Göteborg gör detta nationellt sett. Business Region Göteborg gör bedömningen att det med hänsyn till den växande elfordonsflottan i Göteborg även finns goda förutsättningar för privata aktörer att bidra till det här arbetet. Och vi kan därmed konstatera att vi är på väg i rätt riktning och redan har förutsättningarna på plats för att i samarbete med näringslivet accelerera elektrifieringen. Avslutningsvis pekar Stadsledningskontoret på det faktum att det finns skilda socioekonomiska förutsättningar för att köpa elbil. För boende i allmännyttan finns idag möjlighet att få parkera och ladda på närliggande ytor tillhörande parkeringsbolaget utöver att kunna anmäla intresse till bostadsbolaget för installation av laddstolpe till hyrd parkeringsplats. Och vi ser det som positivt att framtiden koncernen och parkeringsbolaget har en pågående dialog för att se hur de genom samverkan kan tillgängliggöra infrastrukturen ytterligare och för fler. Och jag yrkar därmed bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack så mycket. Då var nästa talare Emily Börnfors C, därefter Karin Pleijel MP. Varsågod Emily. Tack ordförande. Nu är det andra gången som vi tar elektrifieringsplanen i och med att vi uppdaterar den då årligen. Och ambitionen med att ta fram en sån här plan är ju att samla det som staden gör inom elektrifieringsarbetet. Och också, där inkluderas ju också vätgasen då. För att ta ett helhetsgrepp om laddinfrastruktur och se till att det finns en bra infrastruktur och att vi ställer krav också i kollektivtrafiken på el- och vätgasfordon till exempel. Och det är inte bara bra för att minska koldioxidutsläppen och att vi ska få ett klimatavtryck nära noll år 2030. Utan det är också bra förstås för vår livsmiljö. Alla vi göteborgare som vill andas frisk luft och få minskat buller från vägtrafiken. Och vi har ju under de här senaste 4 åren varit noga med att satsa på det som ger störst effekt för att minska utsläppen. Och då är ju fordon och transportbiten en av de allra viktigaste frågorna. Och genom att ta fram den här planen så blir det tydligare då vad vi behöver jobba mer med. Och det handlar ju bland annat om att öka el- och vätgasdrivna fordon i vår egen fordonspark i Göteborgs stad. Men också i kollektivtrafiken då. Men också bygga ut laddmöjligheter som vi har haft väldigt stort fokus på både i flerbostadshus men också på andra platser i staden. Men vi behöver också säkra tillgången på förnybar energi. En knäckfråga som vi alla behöver ta med oss och fundera över hur vi ska öka den. Eller i alla fall ge förutsättningar för att den ska öka. Så jag ska inte orda längre än så, men jag vill i alla fall yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Då var nästa talare Karin Pleijel MP och därefter Björn Tidland SD. Varsågod Karin. Tack så mycket fru ordförande, fullmäktige och åhörare. Ja, jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag att anta den här elektrifieringsplanen. Och det är ju väldigt glädjande att det går rasande fort nu när det gäller elektrifiering. 100 år för sent, men ändå. Nu har det verkligen tagit fart. Och då är det ju viktigt att vi inte är sämre än branschen utan att vi skärper ambitionerna som vi faktiskt har skrivit till här då i ett yrkande, tilläggsyrkande som alla partier utom SD tror jag var bakom i kommunstyrelsen. I alla fall som stod som namn som på yrkandena. Och det handlar ju om att ha skärpta mål för tunga fordon och anläggningsfordon. Både när vi har dem själva och när det är inhyrda sådana. Och just där är ju bullerfrågan väldigt relevant. Jag vet i Oslo så har de varit en förebild i just elektrifierade anläggningsfordon. Och när man gör ett byggarbete mitt inne i stan så är bullerfrågan väldigt viktig. Tyvärr är ju inte bullerfrågan löst med elektrifieringen överlag eftersom en elektrifierad bil bullrar lika mycket som en annan bil när hastigheterna är över ungefär 30 km i timmen. Partikelutsläppen blir också mer eftersom en elektrisk bil är tyngre. Så det är inte ett trollstav till att allting blir bättre med elektrifieringen. Men elektrifieringen är en väldigt viktig del i omställningen till ett klimatneutralt samhälle.
Och det är tilläggsyrkandet, så står det också då att vi ska säkerställa en stabil elförsörjning, energiförsörjning. Och det är ju en väldigt viktig fråga som inte minst är aktuell denna vinter när nu Energimyndigheten har gått ut med en energisparkampanj. Vi vet ju alla att den mest miljövänliga kilowattimman är den vi inte använder. Och det gäller naturligtvis i fordonsparken också. Så bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack så mycket. Och då var nästa talare Björn Tidland, SD, och därefter Eva Flyborg, L. Ja, jag försökte. Varsågod Björn. Tack för ordet, fru ordförande. Ja, det här med energi och el, det är ju ett sammansatt system. Energi och elektrifiering, det hänger ihop. Och Göteborgs Energi är ju den som producerar en del av elen och energin via fjärrvärme. Och därför har Göteborgs Energi ett stort ansvar här att i framtiden ha fossilfri och hållbar el- och fjärrvärmeproduktion. Och det är också kopplat till återvinning, för de här mycket av fjärrvärmen är ju kopplad till sopförbränning eller avfallsförbränning. Så det är kopplat, och det är kopplat till återvinning också, att vi har ett hållbart system. Det är även kopplat till stadsutveckling med... Om man ska ha solpaneler och energismarta hus, det är också en del av energi- och elförsörjning. Kollektivtrafiken är även en del. Vi håller på att elektrifiera den och bygger ut spårvägen. Och det innebär också att vi får ett energismart och hållbart samhälle i framtiden. Och fjärrvärmen vill ju också ha fossilfri. Det finns ju värmelagring i bergrum, det är värmelagring i, eller energilagring i vätgassystem och effektivisering. Det är också ett sätt att bygga ett hållbart samhälle. Och vi har ett yrkande i kommun, eller tilläggsyrkande som vi yrkar för. Vi yrkar bifall på KS förslag och vårt tillägg. För elnätet är också viktigt att elnätet fungerar i en omställning när det är småproducenter och att vi bygger en elintensiv industri som talar om bland annat batterifabriken. Och sen får jag faktiskt säga att det är lite vemodigt att säga att det här blir mitt sista kommunfullmäktige. Jag har varit här i 8 år och jag har lärt mig massor. Jag har lärt mig om energi, stadsplanering. Jag har lärt er av Greg Luppledare hur man argumenterar, hur man debatterar. Och är så stolt att få företräda Göteborg och efter de här åren. Men nu kommer jag föra Göteborgs talan, er allas talan i Sveriges riksdag, och jag tackar för mig. Tack så mycket. Tack till en nyklippt Björn. Eva Flyborg L, därefter Grit Fjällmose V. Varsågod Eva. Tack så mycket fru ordförande. Ja, jag ska börja med att tacka Business Region Göteborg och dess styrelse för ett bra arbete med att uppdatera vår elektrifieringsplan. Men vi ska också vara medvetna om, tycker jag, att de här åtgärderna och inte sällan investeringar kommer att leda till ökade kostnader som belastar nämnder och styrelser och därmed hela stadens budget. Det är inget argument emot, utan det är bara att vi ska vara uppmärksamma på detta. För var, när, hur och till vad elen används kommer att ha inverkan på hela energisystemet. Vi har ju stora positiva satsningar inom industrin just nu på just elektrifieringen. Hela fordonsklustret, elflygplan, batterifabriker med mera, med mera, med mera. Men den energikris som hela Sverige står inför kommer ju att påverka hastigheten och genomförbarheten av strategin. Vi står ju inför en situation med rullande nedsläckning av industrier och privata hushåll, och det kommer att påverka hastigheten. Ny baskraft behövs, särskilt här i prisområde 3 och 4, det är vi väl alla smärtsamt medvetna om. Här har Göteborgs Energi fått en både viktig och svår uppgift framöver. Jag får önska dem lycka till. Så bifall till kommunstyrelsens förslag och tilläggsyrkanden som också finns från S och D, tror jag det var. Tack. Då var det Grit Fjällmose V, därefter Jesper Berglund V. Varsågod Grit. Tack, ordförande.
För att nå de mål om minskade utsläpp från transporter som beslutats i miljö- och klimatprogrammet är elektrifieringsplanen en viktig del. Det är positivt att det finns ett samlat arbete för detta i staden med mål till 2030 och delmål till 2025. Att elektrifiera fordonssektorn är avgörande för omställningen, det är vi alla överens om. Men det kräver samtidigt att hållbar kapacitet och robusthet också säkerställs. Energieffektiviseringar och mer lokalt producerad förnybar energi från bland annat sol och vind har avgörande betydelse för både klimatomställningen och säkerheten i en turbulent omvärld. Och där hade vi nu kunnat vara så mycket bättre förberedda just nu när elkrisen är ett faktum. Och med tanke på alla de viktiga verksamheter som bland annat Anders Sundberg nämnde så hade det varit så mycket bättre om våra förslag, alla de förslag som vi lagt under denna mandatperioden hade gått igenom. Vi har för att ta några exempel föreslagit fler kommunala solcellsparker som blev nedröstade, yrkande om vindkraft, i alla fall två stycken som blev nedröstade, utredning om hållbar producerad biogas som röstades ner så sent som igår. Det var bara några exempel. Vi måste bygga ut den förnybara energin. Det är dags att sluta motarbeta vindkraft både här och runt om i landet. Dags att göra mer för hållbart producerad biogas. Och dags att bygga mycket mer solel. Tack. Då var nästa talare Jesper Berglund V. Därefter Jörgen Fågelklo SD. Varsågod Jesper. Tack ordförande. För Vänsterpartiets räkning yrkar jag bifall till kommunstyrelsen. Tack. Tack för det. Jörgen Fågelklo SD är nästa talare och därefter Martin Wanholt D. Varsågod Jörgen. Tack för ordet, fru ordförande, åhörare, ledamöter. Ja, elektrifieringen, det är ju en av de största utmaningarna här nu. Vi ska gå till att bli fossiloberoende naturligtvis. Och här behövs det energi. Vi var ju i KS häromdagen och pratade. Det är ju allvarligt läge. Vi kommer kanske behöva släcka ner lite här och där. Så en av mina uppmaningar till er, jag skulle bara gå upp och uppmana oss här, eller alla er och gärna GP, nu var inte han här. Jag tror att vi politiker måste börja förklara för våra invånare vad det här egentligen innebär. Vi pratar mycket om transportsektorn här. Transporten står ju bara för kanske 10% av elektrifieringen, att vi åker i elbil. Och det kommer vi göra. Det kommer vi göra i framtiden. Det är inte det som är det stora, utan det är vår hamn, det är vår stora industri. Det är där, och vi måste börja förklara det här för folk. För jag tror, de flesta som jag pratar med, de tror att det handlar om att vi ska åka elbil om några år. Och det är ju en pytteliten del bara, men naturligtvis absolut så viktig. Eva Flyborg, du pratar här om att vi behöver ny baskraft här i 3 och 4. Det behöver vi naturligtvis. Jag var idag, och nu kommer jag väl bli anklagad här för att äta ett lunch med näringslivet. Svenskt Näringsliv hade ett jättebra frukostseminarium i morse med Ola Serneke var där. Sen kan man ju tycka vad man vill om hans stora hus hit och dit, om de, det hör inte hit. Men där pratar man om SMR, små modulreaktorer. Det är en realitet idag. Vi kan bygga dem ganska snabbt. Om vi här inne vågar ta de besluten så går det att göra ganska snabbt. Så att min uppmaning till alla oss politiker och GPD är att prata om vad elektrifieringen faktiskt handlar om. Och så att våra invånare förstår det. För jag tror inte att man gör det idag. Tack. Då var nästa talare Martin Wanholt D. Därefter Stina Sivén FI. Varsågod Martin. Tack för ordförande. Ja, vi är många här inne som har väntat länge, kanske mer för våran ålder, vi har varit med länge, på att elektrifieringen äntligen ska ta fart. Nu sker det ju faktiskt mätbart varje dag i princip. Och det är underbart. Det är inte bara för att vi ska kunna gå in i ett fossilfritt samhälle, utan det som jag tror det var Karin som sa och någon mer, det var Emily. Det som vi som har bott i Göteborg sedan barnsben, det har alltid varit smutsig luft, oren luft och utsläpp. Vi får alltid skämmas när vi ställs mot EUs krav. För vi överträffar ju de där, eller släpper ut mer och ligger över de här nivåerna fortfarande på sina håll när det gäller vissa utsläpp. Så att det är mycket välkommet för Göteborg, även av hälsoskäl och andra miljöskäl. Däremot så
Och sen så skulle jag ändå vilja, jag måste ändå säga att det är viktigt nu att vi håller ihop både lokalt och rikspolitik att se till att försörja nu Sverige med tillräckligt med el. För att det är på det sättet att vi har väldigt mycket el i Sverige vissa dagar, men vi har inte alla dagar. Och i vart fall inte på alla delar av landet. Och Göteborg nu med den enorma omställning och framfart som äntligen sker i vårt näringsliv, i vår närmiljö, då blir det ju extra viktigt att inte det här bromsas upp för att vi inte kan komma överens på riksnivå eller kommunen om att göra vårt yttersta, oavsett om det handlar om sparade kilowattimmar eller nyproduktion i nya kilowattimmar. Och sen får vi allihopa hoppas, och alla som har kontakter i något forskningsråd någonstans, det som saknas nu, den stora nyckeln, det är ju att kunna börja lagra elenergi på ett vettigt sätt. Det skulle lösa väldigt stora problem och också minska utbyggnadsbehov så att vi får ett effektivare även ur investeringsperspektiv. Där är vi inte ännu, men det handlar om att våga. Det var tveksamheten när Göteborg Energi byggde en ackumulatortank till fjärrvärmesystemet. Den betalar ju av sig hur snabbt som helst, men på investeringskalkylen såg det ut som man knappt vågade ta beslut, för det var både 15 och 18 år tror jag innan man trodde att den skulle gå runt. Men när den väl var på plats, och det är samma erfarenhet som de två andra städerna i Göteborg har, eller vad säger i Sverige har haft när de gjorde det. För det gör sån enorm skillnad att kunna styra effekten till efterfrågan. Där är vi inte ännu, men det hoppas vi på den forskningen. Nu håller vi alla tummarna på att alla politiker gör sitt för att försörja vårt samhälle med el så att den här utvecklingen kan gå lika fort och ännu fortare. Blir vi av med utsläppen och vi får helt enkelt mycket bättre samhälle och bättre Göteborg. Tack. Bifall kommunstyrelsen. På detta anförandet har en replik begärts av Karin Player, MP. Varsågod Karin. Ja, jag vill först hålla med Martin Wannholt om att det är viktigt att tänka på lagringskapaciteten. Jag tror att om vi tittar på hur energiförsörjningen ser ut idag i Sverige så har vi en enorm export eftersom det blåser väldigt mycket. Men det är viktigt att kunna lagra så att vi har när det inte blåser. Och det var ju faktiskt föregångare till oss som sitter här som var väldigt framsynta och ville ha både en vindkraftspark i Hakefjord och en stor bioenergianläggning, biogasanläggning, Gobi Gas. Som ni vet, utvecklingen på båda de två. Och vi har lagt, som Grit så förtjänstfullt nämnde här tidigare, många förslag den här mandatperioden på utbyggd sol och vind. Men det är verkligen hög tid att vi inte bara säger nej till sånt här, utan att vi också bygger ut den lokala elförsörjningen i det här området. Det är väldigt sent. Vi vet att vi kan få en rejäl brist denna vinter. Så att hade vi gjort som våra företrädare hade bestämt, tack, så hade Karin. Vi landat bättre. Tack. Replik, kontrareplik vi hade av Martin Wannholt D. Varsågod Martin. Ja, Karin, jag gav just på ett exempel när man inte lyssnar på den ödmjuka uppmaning jag gav alldeles nyss. När det gäller Hakefjord så har ju Miljömyndigheten sagt nej till det, och i övrigt så är det utrett att, och de vindkraftsprojekt som man hade i Göteborg Energi, de har alla lagts ner och gått med förlust i Göteborgs stad, och vi har en ÖP som inte pekar ut några områden. Så att så länge ni ska fortsätta och rabbla detta vad ni har gjort med förslag som inte går att genomföra, då kommer vi faktiskt ingen vart. Gobi Gas, samma sak, där har aldrig fungerat på grot, har körts på pellet. Kör man den på pellet så är det Ebberöds bank både miljökalkylmässigt och ekonomiskt, eftersom det går åt mer energi än vad du får ut i Rya KVV när du kör gasen, den producerade Gobi Gas med pellets. Du går åt lika mycket elenergi och tappat kostnader och värme på vägen. Och detta vet ju du om, du är ju kemist som jag, men ändå ska ni gå upp här och säga och försöka få debatt kring yrkanden ni har lagt som inte är realistiska. Tack. Tack. Ny replik begärd av Karin Player, MP. Varsågod Karin. Och vilka förslag har du lagt, Martin? Vi har ändå lagt förslag, men om vi ska lösa den här situationen så kan man inte bara säga att det går inte. Men vi måste faktiskt lösa det, annars så får vi gå ner på en väldigt låg elförbrukning. Men vi behöver el i södra Sverige, och vi har lagt många förslag. Och sen är jag inte kemist som du, jag är fysiker. Låt mig påminna er vad ärendet handlar om, inte vem som har gjort vad. Replik? Kontrareplik, Martin Wannholt. Ja, det vill jag verkligen ha.
fråga vad vi har gjort. Jo, jag har haft den stora förmånen, Karin, att sitta i byggnadsnämnden hela miljö eller den här mandatperioden. Och det råkar vara ditt parti tillsammans med en del andra partier som förutom sista mötet nu, men alla andra gånger har demokraterna varit ensamma om att säga ja till solceller. Men ditt parti har sagt nej för att det finns något kulturmiljöprogram om att röda tak som bara syns från en bilist uppe på Älvsborgsbron kan ta skada. Då har ni sagt nej. Och vi har ensamma lagt om yrkan och försökt få igenom. Och använt till och med dina ord i fullmäktige om att vi måste göra allt för klimatet. Men det har MP sagt nej till. Tack. Ny replik begärd av Karin Pleijel, MP. Varsågod, Karin. Ja, vi skulle vilja ha solceller på precis varje tak, men det finns andra lagar som faktiskt gör det svårt i vissa fall. Men de här lagarna behöver våra kompisar i riksdagen jobba med. Vi behöver alla tak vi kan sätta solceller på. Och vindkraft är en väldigt lukrativ källa också till el. Där vi behöver tänka framförallt kanske på den havsbaserade vindkraften. Tack. Ny kontrareplik begärd av Martin Wanhold D. Varsågod. Vi har en detaljplan i Göteborg som vi haft uppe som ärende där lagen säger nej till, och det är ganska få hus, lagen säger nej på grund av röda tak. Alla de här andra stora ansökningarna som ditt parti har sagt nej till har inte någon lagstiftning stoppat oss, utan det har varit att det måste vara röda tak så att bilisterna på Älvsborgsbron ska kunna se dem. Så var detta replikskiftet avslutat. Nu nästa talare, Stina Sven Fi. Varsågod, Stina. Ja, vi måste minska våra utsläpp radikalt och elektrifiering behövs. Men jag vill bara påminna om en sak som vi i FI lyft här förut. En storskalig elektrifiering kräver mängder av mineraler och metaller. Vi ser gång på gång hur utvinning av dessa leder till att värdefull natur förstörs och att mänskliga rättigheter kränks. Vi måste inse att vi behöver ändra vårt sätt att leva. Vi kan inte förlita oss på det som kallas grön industrialisering och grön tillväxt, och att det kan göra att vi kan fortsätta leva ungefär som förut. För det är respektlöst att ta denna risk att leva ungefär som förut. Vad det innebär. Mot kommande generationer, mot de människor som redan idag drabbas hårt av miljö- och klimatkatastrofernas konsekvenser. Mot allt liv som hotas och redan utrotats till följd av detta. Vi kan inte rädda klimatet på bekostnad av miljön. Elektrifiering behövs, men vi måste också minska vår energianvändning. Och det behöver en omställning av vårt sätt att leva. Men jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Så, talarlistan är tom. Kan vi anse att överläggningen är avslutad? Ja. Finner så. Under överläggningen yrkar Björn Tidland att fullmäktige bifaller tilläggsyrkanden från SD i kommunstyrelsen. Anders Sundberg, Roshan Gigit, Emelie Börnfors, Karin Pleijel, Björn Tidland, Eva Flyborg, Jesper Berglund, Martin Wanhold, Stina Sivén bifall till kommunstyrelsens förslag. Jag kommer först att ställa proposition på kommunstyrelsens förslag och därefter bifall respektive avslag på tilläggsyrkandet. Godkännes denna propositionsordning? Ja. Bifalles kommunstyrelsens förslag? Ja. Då återstår tilläggsyrkandet från SD. Bifalles tilläggsyrkandet? Ja. Avslås tilläggsyrkandet? Ja. Jag anser att tilläggsyrkandet har avslagits. Reservation från SD är noterat. Ärende 10. Avtal med Västra Götalandsregionen om gemensam finansiering av kulturinstitutioner i Göteborg. Kommunstyrelsen föreslår att kommunfullmäktige godkänner avtal med Västra Götalandsregionen om gemensam finansiering av kulturinstitutioner i Göteborg och ger statsdirektören i uppdrag att underteckna avtalet. Vi har en talarlista. Vi börjar med Axel Josefsson M. Därefter Ann-Katrin Fågelgren L. Varsågod, Axel. Ja, tack för det, ordförande, fullmäktige göteborgare. Roligt att ha kommit så här långt i den här frågan att vi faktiskt har fått till ett avtal.
Många av oss som har varit med en tid vet ju att det här har varit en fråga som har diskuterats mellan Göteborgs stad och mellan regionen. Och det är en viktig fråga, för det handlar om våra kulturinstitutioner och hur vi ska finansiera dem. Och framförallt kopplat till skatteväxlingen som var en gång i tiden, hur stor andel ska regionen finansiera? Sen har det också, och det kan man vara ärlig och säga, varit en diskussion om huvudmannansvaret. Vem är det som ska, så att säga, bestämma i de här olika kulturinstitutionerna? Och där regionen och staden i båda dessa frågor har haft lite olika uppfattningar. Men jag är ändå väldigt glad och tacksam över att vi har lyckats få till det här avtalet, och där vi i en bred enighet både här i Göteborgs stad men även i regionen ställer oss bakom det här avtalet som gör det möjligt för våra kulturinstitutioner att utvecklas i en positiv riktning och med en garanterad finansiering. Sen vet jag, det har kommit fram lite synpunkter här efter resan kring hur den här fördelningen ska ske och vem är det som ska göra den fördelningen inom Göteborgs stad. Och det tänker jag väl att en uppmaning till alla partier här nu inför sitt budgetarbete att man faktiskt lyfter fram den frågan och löser ut den frågan. För det är självklart, vi måste naturligtvis säkra en rättvis fördelning av de pengarna som kommer till oss här nu då. Så med det sagt, ett stort tack för att vi har kunnat komma fram med den här frågan. Tack. Då var nästa talare Ann-Katrin Fågelgren, därefter Jörgen Fågelklo SD. Varsågod Ann-Katrin. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Först så vill jag rikta ett stort tack för förtroendet att få kalla in det nyvalda kommunfullmäktige. Så, då är vi då äntligen här för att komma till avslut i denna långdragna historia som faktiskt går tillbaka till regionens början 1998. Det blev liksom en liten pott över här. Man orkade inte riktigt ända fram mellan kommunen och regionen. Och det drabbade kulturinstitutionerna. Flera är det som under årens lopp försökt få till ett avtal, men blindskären har varit många under färden. Det är nu glädjande att vi kan avsluta denna mandatperiod med att avtalet är i hamn och att vi nu kan se fram emot mot våra övriga åtaganden som vi har med regionen. För detta avtal gäller endast regionens del i Stadsteatern och i våra kulturinstitutionernas museerna. Däremot har vi tillsammans med regionen inom kulturområdet ett antal övriga projekt. Det är GIPKA, till exempel litteraturstaden och fristadssamarbetet. Ja, synpunkter på beloppets storlek har faktiskt tyvärr redan rests, bland annat via en protokollsanteckning i kulturnämnden av Socialdemokraterna och Demokraterna. Men jag är väldigt glad över att en enig kommunstyrelse har eftersträvat ett så bra avtal som möjligt. Och det är särskilt glädjande att samtliga partier har varit överens om detta. När det gäller fördelningen, ja, det är klart att det finns då en summa på, som inte kan man säga fördelad eftersom vi redan idag har en del som tillfaller Stadsteatern och en del till kulturinstitutionerna. Och jag tänker att det här blir en politisk uppgift. Det är så att det finns ju en ganska, ja, att vi får åt, jag vill inte egentligen gå in på den frågan nu, utan jag tycker att det här är någonting som vi politiskt måste sätta oss ner och diskutera och få fram också någonting som vi är nöjda med. Men jag yrkar därmed bifall till kommunstyrelsens förslag. Då var nästa talare Jörgen Fågelklo SD och därefter Grit Fjällmose V. Varsågod Jörgen. Tack för ordet för ordförande. Fullmäktige åhörare. Ja, vi säger också naturligtvis ja till kommunstyrelsens förslag till beslut här i Göteborg. SD i regionen, de kommer ju säga nej i regionen, för de är ju jättemissnöjda med det här avtalet. För det här ger oss mer pengar till Stadsteatern bland annat och mindre att säga till om från regionen. Så att vi här nere är ju jättenöjda, de är ju missnöjda, så att egentligen borde ju alla vara jättenöjda med det här nere i fullmäktige. Tack! Då var nästa talare Grit Fjällmose V, därefter Victoria Tryvardotter Rolka S. Varsågod Grit. Tack ordförande. Jag blev helt paff när jag hörde det här sista. Jag tror de hade skrivit på i regionen. Så att vi får väl se vad som händer med det då.
För jag tycker också det är väldigt skönt att det här är avslutat. Det här var det första som jag liksom verkligen engagerade mig i och som jag också tyckte jag hade lite mer sådär grund under fötterna när jag började i kommunstyrelsen. Och jag tror, jag vet inte hur många gånger vi gjorde aktioneringar i kommunstyrelsen, inte är det många gånger, men jag åsamkade en sådan just på grund av det här i våren 2019. Och det tror jag var bra. Det var så många frågetecken på de ärendena vi hade upp kring den här frågan. Så jag är också väldigt tacksam att ni har hållit i och liksom åtminstone tvingat upp beloppet lite grann. Så att vi, och nu ska vi fortsätta och jobba för att hålla upp index, för det är ju väldigt viktigt att vi bevakar det framöver, tänker jag. Så jag vill bara säga att jag tycker det är väldigt bra. Det är skönt att vi nu har någonting att utgå ifrån och kanske omförhandla eller vidareutveckla. Tack! Då var nästa talare Victoria Tryggvadotter Rolka S och därefter Irene Sjöberg Lundin D. Varsågod Victoria. Tack så mycket ordförande. Börja med att rikta ett stort tack till kommunstyrelsens presidium som är väl de som huvudsakligen har drivit den här förhandlingen och gjort ett kanonbra jobb. Det är på tiden att avtalet är på plats. Det har varit en långkörare och det är definitivt en förstärkning i jämförelse med utgångsbudet. Men lite som Gritte var inne på så ser ju vi att det självklart behöver fortsätta. Det är både med index, vi behöver fortsätta pressa fram våra positioner. Och det gäller inte bara mot den regionala nivån utan det är faktiskt också mot staten. Där vi har ett statligt finansierat museum medan Stockholm har 17. Och här behöver vi göra ett jobb tillsammans tror jag med alla det våra uppe i riksdagen. Men tusen tack, glädjande att det är på plats och bifall kommunstyrelsens förslag. Irene Sjöberg Lundin D. Då var det din tur. Varsågod. Ja, ordförande, bästa ledamöter. Det har sagts bra saker om avtalet, vilket är en väldigt bra riktning. Det är vi glada för, så att jag instämmer med alla. Vi lever i en konstig tid med mycket oro, med mycket frågor om framtid och så vidare. Och i den tiden så känner jag så här att det som kan ge oss någon slags känsla av hopp och känsla av att livet ändå på något vis har en bra mening. Det är det här med kulturen, det är musiken, det är litteraturen, det är poesin, det är dansen, det är dramat. Allt det här vi kallar för kultur. Och nu är det så här att jag står nog här för sista gången tror jag och det är vi många som är idag faktiskt. Och jag vill säga till er som eventuellt kommer att vara kvar här. Sluta aldrig att arbeta för barnen, för de unga, för de äldre. Låt kulturen få blomma var ni än går fram, i vilka nämnder ni än sitter och arbetar. Glöm aldrig barnen, glöm aldrig de unga, arga. Glöm inte de gamla som jag väljer att kalla årsrika. De är årsrika, de har erfarenhet, de ska behandlas vänligt. Nu ska ni få en present av mig allihopa här. Ni vet att jag älskar poesi. Och ni ska ni få en, var ni än hamnar i livet så ska ni få det här. Och nu vill jag att ni sluter era ögon och så lyssnar ni på det jag läser. Det är en dikt av Edith Södergran. Hon skriver så här. Jag har krafter. Jag fruktar ingenting. Ljus är himlen för mig. Går världen under? Jag går icke under. Mina ljusa horisonter står över jordens stormande natt. Träden fram ur det gåtfulla ljusfält. Oböjlig väntar min kraft. Tack alla för de här 4 åren. Och jag känner ett stort mod att jag vågade. Och jag är lycklig att jag gjorde det. Tack. Och tack alla ni fina. Tack själv Irene. Så, talarlistan är tom. Kvansat överläggningen och den fina dikten är avslutad. Ja. Finner så. Under överläggningen yrkar... Nej, just det finns bara ett förslag. Och det är kommunstyrelsens förslag. Kan kommunfullmäktige bifalla kommunstyrelsens förslag? Finner så. Då var vi på ärende 11, uppdrag till Higab AB
om att göra det möjligt för göteborgarna att rösta om bidragen i tävlingen om konstmuseets tillbyggnad. Kommunstyrelsen föreslår att Higab AB får i uppdrag att i samverkan med kulturnämnden, byggnadsnämnden och övriga berörda parter publicera alla inkomna bidrag i tävlingen om museets tillbyggnad och möjliggöra för göteborgarna att rösta på förslagen. Vinnarförslaget ska sedan överlämnas till tävlingsjuryn som en del av beslutsunderlaget. Och här har Hampus Magnusson M anmält jäv. Vi har en talarlista. Ann-Katrin Fågelgren L, därefter Anders Sundberg M. Varsågod Ann-Katrin. Tack så hjärtligt, ordförande, ledamöter och åhörare. Nu är planeringen av om- och tillbyggnaden och konstmuseet på allvar igång. Också ett beslut som vi efter flera års diskussioner kom i hamn med under den här mandatperioden. Att göra den kommande byggnationen kräver omsorg, kunnande och varsamhet. Vi delar intentionen i yrkandet om vikten av att involvera göteborgarna i processen, men vill göra några påpekanden. Higab har en väl framtagen process gällande juryarbetet. I yrkanden nämns inte att i denna process ingår en utställning av det förslag som juryn tar ut samt ett antal referensgrupper som ska ge sina synpunkter på förslagen. Så det är inte som det påstås i yrkandet att det endast är ett fåtal tjänstepersoner som kommer att vara involverade i processen. Självklart ska vi ha en byggnad som vi alla kan vara stolta över och nöjda med. Men även om det kommer att finnas olika åsikter hur än utformningen kommer att se ut. Nu har jag ingen tid här, jag bara pratar på så det fungerar inte här. Men jag vill betona att ännu viktigare än utseendet är faktiskt funktionaliteten. För det är just därför vi behöver en ny byggnad i det här. I tillbyggnaden ska finnas lastutrymmen, möjlighet att på ett säkert sätt ta in transporter som idag saknas. Klimatförhållandena i byggnaden är också viktiga och har idag som alla vet en hel del övrigt att önska. Dessa aspekter är av stor vikt att ta hänsyn till, för annars missar vi målet med hela den här byggnaden. Och när fullmäktige fattade beslut så kom det med en budget som inte ska överskridas. Och det är också en parameter som gör att kostnaden för byggnaden har en ram att hålla sig inom. Så uppdraget blir att inom budget få en funktionell byggnad med ett estetiskt tilltalande yttre. Kommunikationen gällande omröstningen är av stor vikt för att inte ska komma i en svekdebatt. Det känns så spännande nu att snart få se förslagen som kommer in och vi ser gärna att göteborgarna får möjlighet att rösta och att utfallet blir en del av flera underlag när beslutet ska tas om byggnadens utformning. Yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Då var det Anders Sundberg M som var nästa talare och därefter Kalle Bäck KD. Varsågod Anders. Tack så mycket. Ja, hur ska man kunna toppa det här inlägget? Det är ju svårt. Men som ordförande Higab så får jag ju ändå gå fram och säga någonting. Och jag kan väl bara konstatera att Higab tackar ju naturligtvis för förtroendet och får den här beställningen utav fullmäktige. Det här rör sig om en tillbyggnad utav en högt kvalificerad fastighet. Volymmässigt i pengar räknat så pratar vi om ungefär 800 miljoner. Det är mycket pengar. Men funktionen som också ska inrymmas här är ju betydande. Och precis som Ann-Katrin också har lyft här och som vi tidigare i debatter här också har pratat om, så är det ju så att nuvarande hus är ju i stort behov av renovering. Vi har stora konstskatter, 1,2 miljoner konstföremål som faktiskt mer eller mindre äts upp varje dag och natt utav hungriga silverfiskar med mera. Vi ska bara prata lite praktiskt också, det kan vara bra att veta och att tänka på. Det är ju att den här byggnaden och tillbyggnaden kommer ju ske i en volym som alltså är i samma storlek som det nuvarande konstmuseet. Och den kommer ju också placeras bakom nuvarande byggnad. Det vill säga
Det här är inte någonting som kommer att synas i någon större omfattning mer än de som kliver förbi på den här gångvägen som byggs bredvid. Så att det är viktigt att tänka på. Men utöver det så är det naturligtvis så att arkitekterna och HIGAB har ju en största ödmjukhet inför att de här processerna ska göras på bästa sätt. Självklart är det så. Och att göteborgarna ska få lämna sina synpunkter i form av det här förslaget, det är också, tycker jag, en väldigt bra tanke. Så att därmed vill jag också ge mitt stöd då till kommunstyrelsens förslag. Tack. Då var nästa talare Kalle Bäck KD, därefter Victoria Tryggvardotter Rolka S. Varsågod Kalle. Tack för ordet. Ordförande, fullmäktige, göteborgare. Ja, vi kristdemokrater vill se ett Göteborg som byggs på ett estetiskt tilltalande sätt. Här måste hänsyn tas till hur invånarna tänker och tycker i frågan om stadens gestaltning naturligtvis. Det som byggs ska vara vackert, men det kan se väldigt olika ut. Därför är det bra att man testar nya vägar och låter fler att komma till tals helt enkelt. Så vi ska bygga en vacker stad för alla, och detta är ett bra exempel på hur vi kan göra det. Så tack för ordet, bifall KS. Nästa talare, Victoria Tryggvardotter Rolka S. Och därefter Per-Anders Örtendahl D. Varsågod Victoria. Tack så mycket ordförande. Roligt att vi står här nu och tar ett steg vidare i processen. Göteborgs konstmuseum inrymmer en helt ovärderlig samling och har en 250 000 besökare varje år. Men det är också en ikonisk byggnad och ett historiskt landmärke för vår stad. Och tillsammans med resten av Götaplatsen så är konstmuseet en viktig del av stans identitet. Och därför är jag oerhört glad att vi står här och faktiskt är överens om att fler ska få vara med och tycka och känna och forma det som kommer att stå förhoppningsvis i många generationer. Och precis som flera av er var inne på, så ska det ju självklart vara ändamålsenligt, det ska fungera, vi ska ha rätt temperaturer och silverfiskarna ska jagas bort och sådär. Men gestaltningen och hur göteborgarna har upplevt att vi har byggt den här stan har inte gått hand i hand. Och här behöver vi bli bättre, och det här är ett lysande exempel på att prova det, och det glädjer mig. Så tack så mycket för stödet och bifall kommunstyrelsens förslag. Tack. Då var nästa talare Per-Anders Örtendahl D. Och därefter Jörgen Fågelklo SD. Varsågod Per Anders. Fru ordförande, det är ju glädjande det här att vi nu äntligen har kommit till en situation där medborgarna ska få vara med och tycka om hur den här stan ska utvecklas. Vi kan ju se alla vi som går i, framförallt ute i Delsjön, så passerar man nu Kallebäck. Där bygger man husen så tätt så jag vet inte hur, ska man se solen så får man väl sitta på taket. Och det här är naturligtvis fantastiskt bra att vi har fått det här. Jag ser i handlingarna faktiskt att det ska finnas en jury, och det var rätt roligt. Och där ska det vara en massa tjänstemän och annat som ska sitta i den här juryn. I juryn, om man går in, vad är det för någonting? Jo, det är en samling av edsurna lekmän. Det är lekmän som är det centrala i en jury. Jag tänkte att de som sitter i styrelsen i IGA kan fundera lite kring det. Det är nämligen lekmännen och lekmännens intressen som ska ta sig del. Jag har nu suttit i fullmäktige i 4 år. Det är precis 50 år sedan jag kom in första gången i fullmäktige. Jag hoppas inte det blir 50 år till innan jag kommer in nästa gång. Då ligger jag väl på Östra kyrkogården. Men i alla fall så skulle jag vilja säga att det har förändrats oerhört mycket under den här tiden. Man kan säga att fullmäktigeförsamlingen har ändrat karaktär på ett odemokratiskt sätt. Makten har förskjutits ifrån fullmäktige till kommunstyrelsen på ett sätt som inte alltid är riktigt bra. För att i kommunstyrelsen så sitter det människor som är fullt betalda och har tid att läsa in allting. Och de som är lekmän, de får väldigt svårt att hinna med och sätta sig in i alla frågor. Och därigenom få en debatt och få en diskussion
där man fattar besluten. För 50 år sedan var det en helt annan sätt. Det var en liten kommunstyrelse. Jag satt själv som suppleant där. Och det var ett helt annat sätt man arbetade på. Jag skulle vilja skicka med till den nya presidiet som kommer att man skulle försöka att göra en total omorganisation så att fullmäktige får en mer central roll i ett demokratiskt perspektiv. Att människorna runt om blir intresserade och lyssna till de diskussioner och de debatter som är i fullmäktige. Och att man försöker att delgöra det så att människorna kommer mer in i det arbete som försiggår här. Som det är nu så är det ytterst få som tar del av det här arbetet. Och jag tror att det beror lite på att makten har förskjutits. Och att man kan försöka få tillbaka makten lite mer till fullmäktige. Tack så jättemycket. Tack så mycket för mig. Och jag hoppas att det inte ska dröja 50 år som sagt innan jag kommer tillbaka. Då var nästa talare Jörgen Fågelklo SD och därefter Anna-Karin Hammarstrand D. Varsågod Jörgen. Tack för ordet. Ja, jag ska berömma föregående talare här. Han pratar om makt och människor och det är väl det bästa i demokratin här. Och det här är ju det som det här ärendet handlar om lite, att låta göteborgarna få säga sitt, ge dem makten. Och det är ju jättebra tycker vi. Vi lät göteborgarna säga sitt om trängselskatten. Ganska många sa sitt i den frågan. Sen körde den här församlingen över dem. Gör inte om samma misstag nu. Tack. Då var det nästa talare, Anna-Karin Hammarstrand D. Varsågod Anna-Karin. Bästa fru ordförande, presidie, fullmäktige, ledamöter och göteborgare. Handlingar som denna vi debatterar nu och övriga handlingar i KF, nämnder och bolag i staden tar sig fram för att vi ska fatta så kloka demokratiska beslut som möjligt så vi kan bedriva vårt arbete på bästa sätt för vår stad och för alla och faktiskt också precis som här tillsammans med Göteborgs kommuninvånare som det här, den här handlingen och det här ärendet handlar om. Och för denna viktiga process är vi politiker satta att hantera så är beslutsunderslagen, det vill säga våra handlingar, själva kärnan och hjärtat. Och trots vikten av tydliga hanterbara handlingar för att säkra den demokratiska processen så fungerar ju varken upplägget eller utformningen av dessa handlingar vi har att tillgå ännu riktigt tillfredsställande. Vilket också gör det lika svårt för alla medborgare att sätta sig in i det som rör vår stad och det blir då också ett hot mot demokratin. Och kanske var det just av ovan skäl som min motion som jag hade som handlade om att förenkla och förbättra handlingarna och som ursprungligen bara var på en enda sida blev en handling här i KF på 99 sidor och som faktiskt också inte bifölls av alla och detta trots vilket som ju var ganska spännande att det kändes som att alla mer eller mindre ändå höll med om att vår utformning och upplägg av våra handlingar borde ses över. Jag är dock fortfarande helt övertygad om att genom att vi fortsättningen skulle skriva handlingarna mer effektivt, det vill säga utan en massa upprepningar av samma sak, massa onödiga ord och med dubbletter. Exempelvis var i den handlingen som min motion var, då blev den inlagd 8 gånger. Samt att ha en tydlig innehållsförteckning med lite längre sammanfattning på några få sidor och min sidanvisning för fördjupning och kanske även en källhänvisning på fakta för att säkra upp handlingarna ännu mer så skulle vi förtroendevalda ännu enklare kunna navigera och tillgodogöra oss innehållet i handlingarna fullt ut. Och därigenom också öka möjligheten att med minska negativ tidspress kunna fatta ännu mer rätt välgrundade och mer kostnadseffektiva beslut som ökar kvaliteten på alla områden och alla plan för oss här i Göteborgs kommun. Och då skulle vi också kunna vara de excellenta framgångsfaktorer som alla Göteborgs, för alla i Göteborgs kommun och som alla våra väljare önskar. Så min sista önskan här är som avgående ledamot i Göteborgs kommunfullmäktige så hoppas jag att någon av er, oavsett parti,
som sitter kvar nästa mandatperiod lyfter önskan i min motion en annan gång. Det vill säga att kommunstyrelsen får det uppdrag att inrätta nya riktlinjer att minska omfånget på förtydliga beslutsunderlagen i kommunfullmäktiges nämnde bolag enligt tidigare motion. Tack så mycket Anna-Karin. Ja. Jeps, det var dina tre. Jag vill i alla fall tacka så mycket för den här tiden. Det har varit väldigt lärorikt och spännande och utmanande. Så jag önskar att ni lycka till med allt ni har att göra framöver här. Ja, tack. Tack. Talarlistan är tom. Kan vi anse att överläggningen är avslutad? Ja. Då föreligger endast ett förslag och det är kommunstyrelsen. Bifalles kommunstyrelsens förslag. Ja. Ärende 12. Överlämnande av allmänna handlingar i samband med verksamhetsöverföring av instrumentförråd från kulturnämnden till grundskolenämnden. Kommunstyrelsen föreslår att kulturnämnden ska med anledning av verksamhetsövergång av instrumentförråd den 1 januari 2023 överlämna och införliva de allmänna handlingar som hör till instrumentförrådet till grundskolenämnden. Den ekonomiska regleringen hänskjuts till budgetberedningen för 2023. Talarlistan är tom. Vi har ett förslag till beslut. Bifalles kommunstyrelsens förslag. Då tar vi oss till ärende 13 och vi går in på bolagda motioner och vi fick precis höra här att Helena Norin är sjuk och därför önskar en av motionärerna Karin Plejen att motionen bordläggs. Kanske hopp om ett bättre fullmäktige också, vem vet. Men kan vi bordlägga ärendet? Finner så. Och det tar oss till ärende 14. Det är motion av Bettan Andersson och Erik Norén V om att öka möjligheterna för barn som lever i ekonomisk utsatthet att delta i föreningslivet. Och här föreslår kommunstyrelsen att den av Bettan Andersson och Erik Norén väckta motionen avslås. Och jag börjar med att lämna över ordet till motionären Bettan Andersson. Erik Norén tar vi först. Det är lite sista natten med gänget. Där kommer den. Ja. Den blev bordlagd. Jag vet inte riktigt om han är här. Men Bettan Andersson, talarstolen är din. Varsågod. Tack ordförande och fullmäktige och ni som lyssnar. Sprang upp på trappan här. Jag yrkar bifall till yrkandet från V och MP i kommunstyrelsen. Den här motionen handlar väldigt mycket om barnen, även om ungdomarna. Och det har ju varit två partier här uppe som har eller ett parti med två representanter som har pratat om barnen, precis. Barnen i skolan och barnen i kulturen. Och då ska jag prata om barnen i idrott och föreningsliv. Jag undrar egentligen om alla är medvetna om hur det är idag i Sverige med den barnfattigdomen vi har. Vi har fattiga barn. Barn som inte har råd med kläder eller vars föräldrar inte har råd med kläder eller inte alltid med mat. Och de har definitivt inte råd att betala medlemsavgifter och utrustning inom idrotten. Samtidigt går vi politiker väldigt ofta ut och säger att det är så viktigt med föreningslivet. Vi måste satsa på civilsamhället. För det kan vara en del i att ta hand om barn och unga så att de inte hamnar på, ska vi säga, fel bana i livet. Men samtidigt när det kommer till att vi ska tillsätta resurser för att just de här fattiga barnen ska få den här möjligheten, då går det nej. Inte de pengarna inte. Det skrivs en del i svaren bland annat från idrott- och föreningsförvaltningen. Om att det pågår en del satsningar för barn och ungdomar som är kostnadsfria. Då kan jag tala om att det gör det. Men bara på prova på-verksamhet. Men sen när prova på-verksamheten är slut och du vill bli medlem i en förening och fortsätta, då finns inte pengarna och stödet för att betala medlemsavgiften eller utrustningen.
Det här berättar barn och ungdomar för oss. Men det här berättar också väldigt ofta föreningslivet. Det berättar de företrädarna, för exempelvis fotbollen. Man kommer ut och ser där tränare och ledare försöker fixa och trixa för att de här fattiga barnen ska ha möjlighet att vara med. Man kanske samlar ihop fotbollsskor. Man kanske låter dem slippa betala medlemsavgiften för att de ska få en plats i laget eller idrotten. Det har funnits en del konkreta idéer om vad man skulle kunna göra. Till exempel att ge speciellt stöd till föreningar för att hålla nere eller ha gratis medlemsavgifter. Eller få bidrag till utrustning. Det här har nuvarande högerstyret sagt nej till. Jag kan tala om mer saker de har sagt nej till och det får jag lov att återkomma med. För nu har jag bara typ 6 sekunder kvar. Tack! Tack för det så mycket, Bettan. Då var nästa talare motionär Erik Norén från Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket. I svaren på motionen kan vi läsa att barns fritidsaktiviteter är inbakade i riksnormen. Och det är förvisso sant. Så är det. Men riksnormen är ju väldigt medvetet satt till en nivå som inte helt och fullt täcker det mest grundläggande behoven. Att då säga att biståndstagare ska ta pengar från nödvändiga vinterkläder och mat och lägga på matchresor och klubbkläder är ju helt verklighetsfrånvänt. Menar vi allvar när vi säger att vi vill att dessa barn och ungdomar ska ges möjlighet att delta i föreningslivet så måste vi göra bättre än så. Statistiken visar ju på precis samma sak. 20% föreningsdeltagande i Biskopsgården, 80% Torslanda. Det vi gör funkar inte, det är uppenbart. Så bifall motionen så att vi kan få igång ett riktat stöd till familjer och till föreningar med barn- och ungdomsverksamhet. Och sen vill jag säga att det här är även min sista gång här, men det är ju inget speciellt med det, så vi behöver liksom inte, vi kan bara lämna det så. Tack! Tack så mycket för det, Erik. Då var nästa talare Sara Linnea Östervall, MP, därefter Blerita Hoti från Socialdemokraterna. Varsågod, Sara Linnea. Tack så mycket. Ja, det är inte lätt att leva på försörjningsstöd. Och det är inte heller meningen att det ska vara lätt. Försörjningsstöd är tänkt att räcka till det allra nödvändigaste. Men då kan man fundera, är det meningen att barn ska drabbas för att föräldern lever på försörjningsstöd? Fritid och lek ska ingå i normen, men det är klart att en förälder som lever på försörjningsstöd behöver se till helheten för sin familj och prioritera mellan olika utgifter. Det är troligt att pengarna inte räcker till allt. Då är det väldigt troligt att man väljer vinterjackar före medlemsavgift. Samtidigt så vet vi att föreningsliv verkligen är en livlina för många barn och ungdomar. Det är ett sammanhang, det är en gemenskap, det är ett alternativ till kriminella gäng och utanförskap. Det här är en så viktig fråga, det har vi sett inte minst i den gångna valrörelsen. Det behövs fler och det behövs mer kreativa lösningar än bara hårdare straff och fler poliser. Att möjliggöra för fler barn i utsatthet att delta i föreningslivet, det är så enkelt och billigt i jämförelse. Men det kan verkligen bli ett rejält bidrag till situationen för barn och unga i de här områdena. Ja, man kan söka extra för de här medlemsavgifterna och med mera. Men förutsättningarna för att göra det är oklara och vi vet inte heller hur många som faktiskt gör det. Därför föreslår vi att man ska skapa riktlinjer för det här stödet och att vi också ska samla in statistik på hur många som söker. Det här är väldigt enkla och tydliga åtgärder som det är märkligt att inte alla partier verkar vilja ställa sig bakom. Alla remissinstanser på den här motionen är positiva till intentionen men menar att mycket redan görs. Vi menar att det behöver göras mer. Jag yrkar bifall till Vänsterpartiet och Miljöpartiets förslag i KS. Tack. Tack så mycket för det, Sara Linnea. Vi lämnar över ordet till Blerita Hotes efter Anders Moberg från Socialdemokraterna. Varsågod, Blerita. Tack, ordförande, fullmäktige göteborgare. Göteborg är en väldigt stark idrottsstad med ett rikt föreningsliv.
Men samtidigt så vet vi att delaktigheten i olika typer av idrott och föreningar varierar oerhört mycket. Det varierar beroende på vilket kön man har, var man är bosatt och storleken på föräldrars plånbok. Och det här är ju någonting som speglar våran väldigt segregerade stad. Det finns väldigt stora rekryteringsproblem för föreningslivet i våra socioekonomiskt eftersatta områden. Vi kan inte ha ett samhälle där barn förpassas till gator och torg efter skoldagens slut där de kanske riskerar att plockas av kriminella gäng. Alla barn ska ges möjlighet till en aktiv och meningsfull fritid oavsett storleken på just föräldrars plånbok. Den här motionen är väldigt viktig och vi delar motionärernas syn om att föreningslivet måste bli mycket mer jämlikt. Och stadens stöd till just idrottslivet idag, precis som det nämndes, det når endast drygt 20% av flickorna i stadens mest utsatta områden, samtidigt som det når ungefär 80% av såväl flickor och pojkar i områden såsom Torslanda. En praktisk åtgärd just för att bidra till ökad idrott och föreningsliv är att återinföra det socialt viktade aktivitetsstödet, något som vi tillsammans med de rödgröna såg till att satsa på fram till 2018, men som högerstyret tyvärr plockat bort. Det här är väldigt, väldigt beklagligt och det är ett hårt slag mot alla de barn som i våra socioekonomiskt eftersatta områden och deras hälsa. Vi socialdemokrater, vi tycker att det är väldigt viktigt att återinföra just det viktade idrott- och föreningsstödet så att ungdomar i förorten får också bättre förutsättningar att delta i ett rikare idrott- och föreningsliv. Så därför så delar vi motionärernas andra beslutsats i den här motionen. Men samtidigt som det har nämnts tidigare i socialnämndernas remissvar så framkommer det också att det är redan idag möjligt att få försörjningsstöd för att kunna tillgodose barns behov att delta i idrott och föreningslivet. Av den anledning så anser vi att den här delen av motionen är besvarad. Tack. Tack så mycket för det. Då lämnar jag över ordet till Anders Moberg, därefter Elisabeth Land, KD. Varsågod Anders. Tack för det. Jag ska bara yrka bifall till Socialdemokraternas yrkande i kommunstyrelsen. Tack. Tack så mycket för det. Det noterar vi. Och då lämnar jag över ordet till Elisabeth Land. Det blir lite motionen då, kring den här motionen. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, fullmäktige. Jag vill instämma i det som många har sagt här framme och precis som Sara Linné sa också om att remissinstanserna instämmer i intentionerna. Det gör vi också från Alliansens sida. Men konstaterar att fler uppdrag i samma riktning som de uppdrag som redan ligger och där arbetet pågår löser antagligen inte problemet för att det är ett komplext problem. Det vet vi. Det är många som sliter med de här frågorna och har gjort i många år. Och det är ojämlikt över staden för att det bygger så mycket på frivilliga insatser och de förmågorna och förutsättningarna finns inte jämlikt fördelade över staden. Så jag vill egentligen bara instämma i det men konstatera att det är av det skälet vi landar i att vi ska inte trycka ut fler uppdrag utan försöka få de uppdrag som ligger att ge resultat. Och vi har också ett idrottspolitiskt program som har varit ute på remiss och kommer att komma till beslut så småningom och revideras. Så får vi se vad man kommer fram med förslag på det här området där i. Tack så mycket. Tack för det Elisabeth. Med anledning av ditt anförande så har Bettan Andersson begärt replik. Varsågod. Tack. Men Elisabeth, inget av det som du pratar om, även om en del av de sakerna tycker jag också är bra, leder till att det blir billigare medlemsavgifter och billigare för barn att vara med i idrotten genom utrustning och exempelvis lägre medlemsavgifter eller inga medlemsavgifter alls. Det är inga av de uppdragen som leder till just det och det är ju det bland annat den här motionen handlar om. Tack. Kontrareplik, Elisabeth Land. Tack.
Varsågod. Hög iPad, ursäkta mig. Men alltså, saken är ju den att man precis som idrott och förening skriver i sitt remissvar att viss medlemsavgift behövs för att upprätthålla demokratiformen kring föreningslivet och så vidare. Så att det finns ju skäl till att det är som det är. Och då är det ju jätteviktigt att socialtjänsten faktiskt kan bevilja extra pengar för att barnen ska kunna ägna sig åt idrott och att det inte ska ställas mot just andra kostnader som hushållet har. Sen kan jag säga då som kristdemokrat att vi hoppas ju få genomslag för vårt förslag på riksplan också, där alla barn ska få ett eget fritidskort så att det inte ska konkurrera med mjölk och el och kläder i hemmet, och att barn i familjer med försörjningsstöd då ska få extra mycket så att det täcker just utrustning och medlemsavgifter. Tack! Ny replik, Bettan Andersson. Ja, men så som försörjningsstödet ser ut idag och som man jobbar med det, så är det ju inte så att handläggarna sitter och informerar om att ja, men har du barn som idrottar så kan du få stöd till utrustning och medlemsavgift. Utan det handlar ju väldigt mycket om att hålla budget, och då ingår inte det tänket att man ska erbjuda någonting som inte efterfrågas. Tack. Och med det så avslutar vi det replikskiftet och återgår till talarlistan. Martin Kursfelli, KD. Varsågod. Tack så mycket, ordförande och göteborgare och ledamöter här. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Och en personlig reflektion, för det är förmodligen mitt sista kommunfullmäktigemöte, en reflektion jag haft här. Det är en ära att få vara i den här församlingen. Det är ett jättestort ansvar för alla göteborgare. Vi har ett jättestort ansvar. Jag har lärt mig jättemycket under den här reflektionen jag har av alla er här, alla partier. Och fått lyssna, och det är ju det som är utveckling. Och just att lyssna på alla och inte utesluta någon. Utan det samarbete det handlar om, att förstå. Och det går inte att förstå om man inte lyssnar på alla synpunkter. Så lyssna på alla, samarbeta, det är det som är grejen. Lyssna på varandra, allesammans. Så tack allesammans här. Samarbete är det shit, som man säger. Och vem vet, jag kanske kommer tillbaka om inte 50 år, så någon gång. Samarbete för Göteborgs bästa. Tack ska ni ha. Tack så mycket, Martin. Då var nästa talare Nina Miskowski, M. Varsågod. Tack, ordförande, ledamöter och göteborgare. Jag vill ändå säga än en gång att socialtjänsten har redan idag möjlighet att ta beslut utöver riksnormen för fritidsaktiviteter för barn och unga. Det är ingen hemlighet heller. Så det går ju faktiskt att vi kan upplysa och andra kan upplysa om detta, så att man känner till vilka möjligheter som finns. Och ett stort fokus ligger redan idag på att få in underrepresenterade grupper i föreningslivet, men det är ett arbete som måste fortsätta givetvis. Föreningar kan till exempel söka utvecklingsbidrag och föreningsbidrag. Och jag vill också lyfta skolan som arena, som öppnar upp skolor efter skolans stängning för aktiviteter som är gratis för alla. Och det är inte bara prova på aktiviteter, utan det är kontinuerliga aktiviteter. Alliansen och Demokraterna fördelade tillsammans 440 miljoner kronor vid förra delårsrapporten till bland annat lovsatsningar och med gratisaktiviteter i våra utsatta områden och andra tidiga förebyggande insatser. Samtliga socialnämnder som nämnts tidigare här avstyrker motionen med argumenten att det redan är möjligt att bevilja extra bidrag och att det är bättre att fortsätta att utveckla de insatser som görs redan idag istället för att sätta igång nya projekt. Därför vill jag yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack, Nina. Då var nästa talare Bettan Andersson. Efter Kristina Bergman Almel. Du ser lite frågande ut, men du... Varsågod. Tack, det gick lite fort där. Jag vet inte, jag som är lite okoncentrerad. Någon har glömt en sån här för övrigt här, vem det nu är. Ja, men alltså det är fortfarande så här med, tänker jag, med att det är ganska skamligt att vara fattig fortfarande. Det har varit det förut, det är det fortfarande. Och det är väldigt många barn som kommer till idrottsföreningarna och som faktiskt skäms över att man inte har råd att köpa den här utrustningen, inte har råd att köpa de här skorna eller vad det är man behöver ha, och även att inte kunna betala medlemsavgiften. Och det är ju ändå så här att över den här fyraårsperioden, eller direkt kanske i början på den här mandatperioden, så tog högerstyret bort de satsningarna som det förra styret, SVMP, hade tagit fram just för att
ge extra stöd, precis som Lärta sa, till föreningar i särskilt fattiga områden, men också till exempel resurser som föreningspool. Allt det där togs bort, för det skulle inte göras några extra satsningar på just de som var fattiga. Och det är precis det här vi vill komma åt. Och jag vill fortfarande hävda, Nina, till det du sa, att det som, även om de här provar på, eller att man kan prova på många gånger gratis, så är det inte det sen när man ska börja vara med i laget eller ska börja tävla eller någonting. Då kommer kostnaderna som man måste betala för att möjliggöra det här. Och jag tycker fortfarande att det är väldigt märkligt att man inte kan bifalla vårat yrkande och den här motionen, eftersom alla pratar om hur viktigt det är att alla barn ska kunna vara med och delta. Vi har till exempel en kulturskola som är ganska självklart att barn kan vara med i kulturen för en ganska låg peng som de flesta har råd att betala, men man ska inte kunna ha det inom idrotten. Tack. Och med anledning av det anförandet så har Nina Miskowski begärt replik. Varsågod, Nina. Jag tycker bara att det blir ganska egendomligt när man ska göra någonting som redan finns möjlighet att ansöka om idag via socialtjänsten. Så att därav anser jag att det här är bemött, så att säga. Att har man då de här ytterligare kostnaderna som lyfts här, då har man ändå möjlighet att få det beviljat via socialtjänsten utöver riksnormen. Tack. Och då går vi vidare på talarlistan. Näst på tur är Kristina Bergman Almeell, därefter Sara Linnea Östervall MP. Varsågod, Kristina. Tack, herr ordförande. Ja, med risk för att upprepa lite grann av det som Nina har sagt, så är det ju så att vi uppfattar att det här redan finns. Och därför så är det bättre att man tittar på hur blir utfallet i den, liksom, hur sker utfallet i den lagstiftning som finns. Så det är ju därför som vi då yrkar bifall på kommunstyrelsen. Inför valet så var vi några stycken i den här församlingen som var på uppe i Angeredsalliansen, som bjöd in fotbollsklubb som också har lite andra aktiviteter, som bjöd in alla partier till sig. Och det var ett väldigt intressant samtal där man pekade på en del av de här sakerna, men där det också, som vi känner, liksom, det finns sätt att redan i befintlig, liksom, förvaltning lösa det. Så det är därför vi svarar som vi gör. Tack. Tack för det, Kristina. Då var det Sara Linnea Östervalls tur, därefter Erik Norén. Varsågod, Sara Linnea. Tack så mycket. Jag vill bara påminna om här, det är flera som nämner att det redan finns den här möjligheten att bevilja extra, och det är ju sant. Och det är därför den här motionen handlar om att förtydliga de förutsättningarna som finns. För att det är ganska snårigt att hitta rätt. Det är svårt att veta vad man har rätt till. Det är kanske inte så att alla handläggare vet att de ska upplysa om att den här möjligheten finns. Vi vill med den här motionen förtydliga förutsättningarna. Vi säger att det behövs riktlinjer, och vi säger också att det behövs uppföljning, för att vi vet inte riktigt hur många som söker det här stödet. Hur många är det som hittar den här möjligheten och utnyttjar den? Möjligheten finns ju för att den behövs och för att den är viktig. Och den här motionen handlar ju inte om att sätta till några nya pengar. Det handlar inte om att starta några nya projekt. Det handlar bara om att öka tydligheten och transparensen i de processer och beslutsgångar som vi redan har. Tack för mig. Tack själv. Då var det Erik Norén just nu sist på talarlistan. Varsågod, Erik. Tack. Alltså det här med att man kan ansöka om saker, man kan inte gömma sig bakom det. Man kan givetvis gå till sin handläggare för ekonomiskt bistånd och ansöka om vad som helst. Men för det första har inte handläggaren ens rätten att bevilja det, för det ligger hos på delegations första sekreteraren. Och alltså att säga att ja, men det kan man ansöka om, ja, men hur många får det? Jag skulle gissa på att det är väldigt speciella tillfällen. Du kan få åka på en turnering, men att få medlemsavgifter, att få kläder, och så här, då hänvisar man till riksnormen. Och det finns inte plats för det i riksnormen. Så enkelt är det. Så innan man bara säger att ja, men det har man möjlighet till, kolla upp det. För det är ett sätt att komma undan väldigt lätt. Tack så mycket. Tack. Då var nästa talare Bertha Andersson.
Ja, jag kan ju bara tala om då att min partikamrat som var på den här valdebatten där med Angeredsalliansen påpekade just det, att det är precis vad man efterfrågade, ju att få tillbaka det socioekonomiskt styrda föreningsbidraget som högerstyret tog bort. Tack. Då uppfattar jag att det är tomt på talarlistan. Är debatten avslutad? Finner så. Och då har jag uppfattat att vi har tre yrkanden att ta ställning till. Under överläggningarna så har Martin Kursvelli, Nina Miskovska och Kristina Bergman Alme yrkat bifall till kommunstyrelsens förslag. Bettan Andersson, Erik Norén, Sara Linnea Östervall har yrkat att fullmäktige beslutar bifalla förslaget från V och MP i kommunstyrelsen. Och Anders Moberg har yrkat att fullmäktige beslutar bifalla förslaget från Socialdemokraterna i kommunstyrelsen. Jag ställer proposition på dessa yrkanden. Kan propositionsordningen godkännas? Svar ja. Bifalles kommunstyrelsens förslag? Bifalles förslaget från Andersson med flera? Bifalles förslaget från Moberg? Jag finner att kommunstyrelsens förslag har bifallits. Och då tar vi oss vidare till nästa motion, och det är på ärende 15. Det är motion av Hanna Klangve om att ta fram förslag på hur villkoren för familjehem kan förbättras. Och här föreslår kommunstyrelsen att den av Hanna Klang väckta motionen bifalles. Socialnämndens centrum får uppdrag att samverka med socialnämnden Hisingen och Ost och Sydväst, utreda och ta fram förslag på hur villkoren för familjehem kan förbättras, inklusive kompetensutveckling och uppföljning av familjehemmen, samt hur socialtjänsten kan ge ökat stöd och insatser till både familjehem och placerade barns ursprungsfamilj. I utredningen ska ett övervägande kring att anställa familjehemssekreterare som är tillgängliga även utanför kontorstid ingå. Socialnämndens centrum får uppdrag att i samverkan med övriga socialnämnder säkerställa att stödet till familjehemmen blir likvärdigt över staden, och socialnämnderna får uppdrag att utreda och ta fram förslag på hur villkor för familjehem kan förbättras, samt säkerställa att stödet till familjehemmen blir likvärdigt över staden. Utredningen ska även innehålla en ekonomisk konsekvensanalys om hur förslagen kan påverka socialnämnderna. Och här lämnar jag över ordet till motionär Hanna Klang, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, ordförande. Ledamöter, göteborgare, en placering av socialtjänsten utanför det egna hemmet är ju oavsett bakomliggande orsaker ett stort ingrepp i en människas liv, särskilt för barn och unga. Därför är det en mycket viktig del av socialtjänstens arbete just en god tillgång på trygga familjehem och en välfungerande familjehemsvård. Bristen på familjehem i staden ledde till att socialnämnden genomförde en reklamkampanj i december 2021 för att få fler att vilja bli familjehem. Det hade tyvärr inte riktigt den effekt som man skulle önska. Och samtidigt så tyder trenden i antalet ärenden hos socialtjänsten på att behovet av familjehem kommer öka ytterligare. Även om såklart långt ifrån alla orosanmälningar leder just till denna typ av insats. Uppdraget som familjehem, det kräver mycket av en familj. Det är många kontakter med både socialtjänst, barnets ursprungsfamilj, andra aktörer och så vidare. Och svåra situationer kan uppstå där rätt stöd och kompetensutveckling från socialtjänsten behöver erbjudas för att undvika så kallade sammanbrott. När placerade barn inte längre kan vara kvar i familjehemmet av olika anledningar och sen flyttas runt till olika jourhem, HVB-hem och liknande. Något som såklart skapar väldigt mycket onödigt kaos i en ung människas liv som redan har haft det svårt. Det finns många olika svårigheter kring stödet och ersättningen till familjehem som jag tar upp i motionen. En del av detta behöver lösas på statlig nivå, och 2021 så beslutade regeringen att tillsätta en särskild utredning som ska presentera sina förslag nu till våren, som handlar om hur kvaliteten för placerade barn ska öka och unga ska öka. Och det ser vi såklart fram emot. Men samtidigt som en nationell utredning tar detta helhetsgrepp så behöver vi åtgärder vidtas för att lösa bristen på familjehem i Göteborg här och nu. Därför anser vi i Vänsterpartiet att staden ska se över ifall verksamheterna kan göra ytterligare insatser och hur kommunen kan säkerställa att vi erbjuder det allra bästa stödet och villkoren för familjehemmen, de placerade barnen och barnens ursprungsfamilj. Dels för att fler ska välja att bli familjehem direkt via kommunen, och dels för att ännu fler familjer ska vilja kunna ta steget till att bli familjehem överhuvudtaget. Med tanke på hur stor skillnad det här kan göra i barns liv så är jag väldigt glad för den stora och breda uppslutningen vi har fått kring den här motionen idag. Så tack så mycket för det allihop. Och avslutningsvis yrkar jag därmed bifall till kommunstyrelsens förslag som är då bifall till motionen. Tack. Tack så mycket för det, Hanna. Då lämnar jag över ordet till Nina Miskovski, M, därefter Daniel Goud, MP. Varsågod, Nina. Tack, ordförande.
Vi i Alliansen har lyft den här frågan tidigare, bland annat i kommunfullmäktiges budget 2021, där socialnämnderna fick i uppdrag att säkra stadens tillgång till jour och familjehem samt utveckla uppföljningen av verksamheten. Det har särskilt under pandemin och dess efterdyningar varit extra svårt att rekrytera familjehem, och antalet familjehem gick då ner. Antalet intresseanmälningar om att bli familjehem ligger normalt på mellan 210 till 250 intresseanmälningar per år. Och som Hanna nämnde här så skedde en stor rekryteringskampanj i slutet av 2021 som gjorde ändå att man fick in fler anmälningar, men bristen är fortfarande stor. Både för att få in och behålla fler familjer som familjehem är det viktigt att vi ser över hur villkoren för familjehemmen kan förbättras. Och att arbetet kring familjehemmen är likvärdigt över staden. Vi tycker att det här initiativet är bra och är positiva till att titta på att ta fram ett förslag på hur villkoren för familjehem inom staden kan bli mer likvärdiga och hur kompetensutvecklingen och uppföljningen av familjehemmen kan utvecklas. Givetvis måste den ekonomiska delen också finnas med. Och därmed vill jag yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack så mycket, Nina. Då lämnar jag över ordet till Daniel Goud, MP, därefter Kristina Bergman Alme från Liberalerna. Varsågod Daniel. Ja, tack så mycket, ordförande och ledamöter. Jag skulle vilja börja med att bara tacka Hanna för en väldigt bra och välskriven motion som jag tycker på ett bra sätt, på ett pedagogiskt sätt, lyfter fram många av de utmaningar som familjen har då. Bland annat det här med att till exempel att man inte kan nå sekreterare utanför kontorstid till exempel. Och det är kul också, precis som ni andra lyft, att det finns en, ifall i det här skedet finns en bred politisk enhet att ta fram förslag på hur villkoren för familjehem då kan förbättras. Och jag hoppas också att vi ska kunna genomföra de förslagen också. Som vi ensam lägger fram då, förhoppningsvis. Och med det så vill jag då yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Säga bifall till motionen. Tack. Tack Daniel. Då var nästa talare Kristina Bergman Alme. Därefter Mariette Höjrisberg. Tack, herr ordförande. Tack också återigen för en jättebra motion, som i princip alla som står här säger. För det kan ju vara så att man lyfter upp en fråga, även om det är en fråga som lyfts upp igen, så är det just detta att när den hamnar i centrum så börjar vi alla liksom samarbeta kring hur kan vi verkligen förbättra detta. Och precis som föregående talare så tycker jag att du på ett väldigt bra sätt har lyft upp de utmaningar som finns med att vara ett familjehem, och också för de ungdomar som, barn och ungdomar som hamnar i ett familjehem. Och även jag tänkte just på det här med utanför kontorstid att ha en familjehemssekreterare. Både därför att samhället idag är sådant att vi förväntar oss att kunna ha stöd eller kunna komma åt personer under olika tider på dygnet. Men också för att det verkligen kan behövas. För en situation kan eskalera ganska snabbt. Och genom att kunna få ett bra stöd här och nu så kan man förhoppningsvis liksom dämpa och ta bort det som skapar oron. Så med glädje, bifall och tack igen. Tack för det, Kristina. Jag lämnar över ordet till Mariette Höjrisberg, därefter Lena Landén Olsson. Varsågod, Mariette. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och göteborgare. Tack för en jättebra motion. Vi har ju saknat adekvat uppföljning ur ett individperspektiv både på HVB och på familjehemsplaceringar. Vilket vi måste ha för att veta om de insatser som utförs gör nytta. Nyligen har vi fått igenom att en individuell uppföljning och utfall ur ett individperspektiv ska gälla på HVB för att säkerställa kvaliteten i verksamheterna. Men all vård av barn och unga med behov av placering ska sträva mot familjehemsvård. Och eftersom vi fortfarande har en stor brist på familjehem måste vi förbättra villkoren så att fler familjer vill ta emot barn som behöver en placering.
Och att socialnämnderna nu får i uppdrag att utreda och ta fram förslag på hur familjehemmen kan förbättras med kompetensutveckling, uppföljning och hur socialtjänsten kan erbjuda ett utökat stöd även på jourtid, välkomnar vi. Nästa steg blir att inkludera en mätbar individuell uppföljning och utfall ur ett individperspektiv på samma sätt som vid HVB-placering för att ytterligare stärka kvaliteten i familjehemmen. Jag yrkar bifall till motionen och därmed till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack så mycket för det. Jag lämnar över ordet till Lena Landén Olsson efter Sabina Musik från C. Men först Lena, varsågod. Tack. Ordförande fullmäktige, jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Det är positivt att staden nu börjar med att förbättra förutsättningarna för de familjer som väljer att bli familjehem. I socialnämnd Nordost har vi socialdemokrater varit drivande i denna fråga. Vi är extra glada över att socialnämnderna nu får möjlighet att överväga att anställa familjehemssekreterare som är tillgängliga även utanför kontorstid. Vi tror att det är väldigt viktigt för att verkligen kunna stötta de familjer som väljer att bli familjehemsfamilj. Vi vill även betona att det är yttersta vikt att stödet görs likvärdigt över staden. Tack. Tack så mycket. Och då var just nu i alla fall sista talare i den här, på det här ämnet, Sabina Musik. Varsågod. Tack för ordet, ordförande. Ja, det är mycket bra som redan har sagts och jag ska inte upprepa det, men jag vill ändå upprepa ett tack också till Hanna som skrev motionen. Och bristen på familjehem är ju ett otroligt allvarligt problem för våra minsta medborgare. Och det får bara inte vara så. Därför tycker jag, och jag tror att vi alla kan känna den här glädjen att vi kan enas politiskt så kring den här så viktiga frågan. Och hur vi förbättrar villkoren för familjehem. Och jag lovade att inte dra ut på det här mer, så jag yrkar bara bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack så mycket för det, Sabina. Då ställer jag frågan om debatten är avslutad. Svar ja. Nu finns det bara ett förslag till beslut och det är kommunstyrelsens förslag. Det kan också bli fullmäktiges beslut. Finner så. Då ska vi se. Då går vi vidare till ärende 16 och då är det så här att både i det här ärendet och i nästa ärende så har en av motionärerna inte ankommit till mötet, så att i första hand så bordlägger vi det till senare på dagordningen för att hantera det när motionären dyker upp, alternativ till nästkommande sammanträde, vilket gör att vi plötsligt är på ärende 18. Det går väldigt fort idag. Det är första gången den här mandatperioden. Men motion 18 är vi på nu och det är motion av Jessica Blixt, Martin Wannholt och Mariette Höj-Risberg om att ta fram en strategi för upplysning och information i syfte att motverka kusingifte i Göteborg samt säkerställa rutiner för stöd. Här föreslår kommunstyrelsen att kommunstyrelsen får i uppdrag att inom ramen för befintliga styrdokument implementera ett arbetssätt med syfte att motverka kusinäktenskap i Göteborg och upplysa om dess medicinska och sociala konsekvenser. Vidare föreslås att kommunstyrelsen får i uppdrag att skriftligen återrapportera en redovisning av det implementerade arbetssättet. Och slutligen föreslås att kommunstyrelsen får i uppdrag att säkerställa rutiner för stöd och hjälp till personer som tvingas in i kusinäktenskap. Och nu har vi alla tre motionärerna här. Och då börjar jag med att lämna ordet till Martin Wannholt. Varsågod. Tack, herr ordförande. Ja, det är ju härligt nu att få bifalla den här motionen. Och det är synd att vi inte kan vara helt överens om tagen ens i såna här självklara saker med att upplysa om alla de risker och påverkan på framförallt kvinnor som det får med kusingifte. Jag hade ju önskat att lagstiftaren i riksdagen, det är ju en del partier som har fört fram detta, att en gång för alla i Sverige lägga ett förbud och rösta igenom det så kan vi släppa den här diskussionen. Men vi får fram till dess att regeringen har kommit så långt så får vi ju dra vårt strå till stacken i kommunen och att då informera och upplysa om riskerna med kusingifte. Ja, det är ett sätt. Vi vet inte hur mycket det kommer hjälpa, men det är det vi ser ligger på bordet för den här församlingen att kunna hantera, besluta om och genomföra.
och därför yrkar jag bifall till den här motionen. Tack, eller kommunstyrelsens förslag. Tack för det, Martin. Och då lämnar jag över till en annan av motionärerna, Mariette Höj-Risberg. Vi löser det. Mariette, varsågod. Tack så mycket. Ordförande, ledamöter och göteborgare. Förutom att kusingifte ofta är arrangerade äktenskap och bottnar i hederskultur så innebär det en hel del medicinska risker när föräldrarna är kusiner. Kusiner delar 12,5% av sina gener. Och om släkten har en tradition av kusingifte så är siffran såklart ännu högre. I Pakistan uppskattas cirka 70% av äktenskapen ske inom släkten. I ett forskningsprojekt i Birmingham redan 2014 såg man att risken för död födsel och barndöd till följd av genetiska defekter var 40 gånger förhöjd för mödrar av Pakistans ursprung jämfört med mödrar med europeiskt ursprung. När kusiner skaffar barn med varandra ökar inte bara risken markant för missfall, spädbarnsdöd, barncancer, utan fördubblar även risken för olika missbildningar hos barnet och även i nästkommande generation. Risken för sjukdomar som kräver flera genförändringar, som till exempel diabetes, hjärt-kärlsjukdom, neurologiska sjukdomar och psykisk sjukdom, ökar för barnet och även i nästkommande generation. Risken för sjukdomar som kräver mutation i en enda gen orsakar mycket allvarliga sjukdomar såsom till exempel blödarsjuka och olika sorters muskeldystrofier. Göteborg behöver nu implementera ett arbetssätt med syfte att motverka kusinäktenskap i Göteborg och upplysa om dess medicinska och sociala konsekvenser. Och jag yrkar också bifall till motionen från Demokraterna och därmed till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack, Mariette. Och så tar vi den sista i trion av motionärer. Men nu har vi flyttat fram det. Det är sista mötet för den här perioden. Jessica Blixt, varsågod. Ja, det här är en jätteviktig motion. Och jag är glad att så många har bifallit den. Det vill jag verkligen tacka för. Ja, det har ju länge varit svårt och många har värjat sig mot att prata om hederproblematiken och att det överhuvudtaget existerar. Men där har vi kommit väldigt långt idag och det är jag så tacksam över för alla de som lever under hedersförtryck i Göteborg och i Sverige. Men det är fortfarande en tabufråga på många håll och bland många politiker att börja prata och närma sig det här om kusinäktenskap och dess skadliga inverkan. Och det är viktigt och därför är den här motionen superviktig. För vi vet faktiskt att kusinäktenskap är en stor del av hedersförtrycket. Och det måste vi säga stopp till. Vi vet att barn från nära släktingar är mer benägna att födas med olika missbildningar och defekter. Och det är inte okej. Och genom utbildning och rådgivning så kan man säkra dessa risker. Och tala om det och se till att individer och familjer får ett bättre underlag för att fatta beslut om vem man gifter sig med och skaffa barn med. Och det är viktigt. Det är viktigt för alla kvinnor i Göteborg. Tack. Och med denna inledning så ger vi oss i kast med övriga talarlistan. Nina Miskovsky, M. Varsågod. Tack, ordförande. Det är bra att information om medicinska risker och sociala konsekvenser vid kusingifte förmedlas via flera olika kanaler. Det sker till viss del redan idag via vissa statliga myndigheter och via regionen. Ofta så är kusingifte arrangerade äktenskap och en del av hederskulturen. Många insatser görs i staden för att förebygga hedersproblematik och stötta utsatta personer eller de som riskerar att utsättas för tvångsäktenskap. Vi har resurshem Heder och regionalt stödcentrum Heder
Och de är givetvis viktiga kanaler i det här arbetet. Stadsledningskontoret bedömer att en informationskampanj, om den leder till en minskning av antalet kusingiften, kan innebära folkhälsomässiga fördelar på befolkningsnivå. Och därmed vill jag yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack så mycket för det, Nina. Då lämnar jag över ordet till Sara Karlsson Hägglund V, därefter Agneta Kärbäck från SD. Varsågod, Sara. Tack, ordförande. Fullmäktige och göteborgare. Samtliga socialförvaltningen i staden gör bedömningen att den informationskampanj som föreslås i mångt och mycket omfattas av Göteborgs stadsplan för arbetet mot hedersrelaterat våld och förtryck. Det gäller framförallt de delar som berör arrangerade äktenskap och där berörda utsätts för påverkan eller direkt tvång. Den viktiga uppgiften att motverka ett tvångsäktenskap och ge stöd till utsatta att omhändertas genom resursteam Heder och regionalt stödcentrum Heder. Det finns strategier för det här, men verksamheterna är som vanligt inte tillräckligt finansierade för att det ska ge tillräckligt utslag. Och när det gäller de medicinska perspektiven så gör vi, liksom socialförvaltningarna, bedömningen att det är ett ansvar som faller inom ramen för hälso- och sjukvård och att regionen är den huvudman som bör behandla den här frågan. Jag yrkar avslag på motionen. Tack, det noterar vi. Då lämnar vi ordet till Agneta Kärbäck, SD. Förlåt, Jessica Blixt, han begärde replik här precis på Sara Karlsson Hägglunds anförande. Varsågod, Jessica. Och så är det ju. En hel del saker görs, men det kan aldrig göras för mycket. Det är bättre att vara helt säker på att man informerar en gång för mycket än en gång för lite. Då återgår vi till talarlistan. Agneta Kärbäck, SD. Varsågod. Tack för ordet, herr ordförande. Ja, det är ju väldigt sorgligt att vi än står och har en diskussion om ifall vi ska informera människor om det här eller inte. Vi har haft många partier som har hållit en oerhört oansvarig politik. Och tack vare det så har vi tvångsäktenskap, vi har barngiftermål och vi har kusinäktenskap. Och Amanda-kommissionen, det är ju typiskt någonting som har uppstått till följd av kusinäktenskap. Det handlar om klaner som vill behålla egendomar, kontroll, det egna blodet. Och då har vi på så sätt också inte bara hälsoproblem, utan vi har rena demokratiproblem i Sverige. Och att vi står här och argumenterar om vi ska informera folk eller inte, det är skamligt att ni inte skäms. Självklart kan vi göra det, det är jätteenkelt. I Danmark så gör man det. Därför att det är snällt att upplysa. Man upplyser tydligt om att kusinäktenskap kan leda till att barnen blir handikappade. Man åberopar forskning som visar att risken för medfödda handikapp och sjukdomar är dubbelt så hög i kusinäktenskap. Och ännu högre om medfödda sjukdomar finns i familjen eller om ingifta har förekommit i flera led dessförinnan. Och i Sverige så är det här fortfarande en tabubelagd fråga. Den är så omgärdad av rädsla. Vi är så rädda så att vi vill, en del här vill väl, men gör riktigt illa. Information, att neka människor information. Jag skäms. En hemställan till VGR där vi kanske kan göra en gemensam informationskampanj hade varit väldigt viktigt och bra i det här. Och därför så tycker jag att man kan rösta på ja KS och ja SDs tillägg. Tack för ordet. Tack Agneta. Då var nästa talare Sara Linnea Östervall, MP, därefter Kristina Bergman Alme, L. Varsågod Sara Linnea. Tack för ordet. Jag skulle vilja upprepa vad socialförvaltningarna säger. Det finns en strategi för det här redan. Vi håller med om att det är viktigt att motverka tvångsäktenskap och stötta de som blir utsatta för det. Men det finns en strategi. Det saknas resurser. De medicinska riskerna hanteras av vården lämpligen, som medicinska risker brukar göra. Därför yrkar vi avslag till motionen och till KS förslag. Tack för ordet. Tack för det. Då har nästa talare Kristina Bergman Alme L, därefter Johan Sandin B. Varsågod. Tack herr ordförande. Ni har säkert alla vuxit upp med föräldrar som berättar om olika saker som de var med om när de var små och erfarenheter de hade. Min mamma är i alla fall en sådan som berättar mycket för mig eller berättade mycket för mig när jag var liten. Hon växte upp i Norrland
bit utanför samhället. Och en av hennes klasskamrater var ju då lite speciell. Och när hon då försökte förklara för mig på vilket sätt den här individen var speciell, så förklarade hon att ja, föräldrarna var ju kusiner till den här klasskamraten. Så att det hade inte blivit så bra. Och min mamma är född 1934, och jag tänker att det har nog varit en hel del informationskampanjer i Sverige sedan 1940-talet, då de var lekkamrater. Och därför så tycker jag att det är inte så konstigt att vi idag ganska unisont säger att det är en bra idé att ha lite mer information. För som flera personer har talat om, så behöver vi prata mer om konsekvenser. Vi behöver prata mer om att prata om saker, även om det kan finnas känsliga delar eller saker som man anser vara känsliga. I riksdagen så har vår riksdagsledamot Robert Hanna interpellerat i denna fråga och frågat sig på vilka sätt kan riksdagsnivån hjälpa till. Det blev inte så mycket svar dittills. Men vi tycker i alla fall här att det är vettigt att informera mera, så därför bifall KS. Tack för mycket för det, Kristina. Då lämnar jag över ordet till Johan Sandin, V. Varsågod. Och som flera talare redan har sagt, så har inte socialförvaltningarna något emot att informera i de fall de ser att det är motiverat. Däremot saknar de ju resurser sedan många år tillbaka till att göra ett bra jobb på både det här och det andra området. Själv kan jag bara konstatera att det är nog ingen slump att det kommer ett yrkande om just den här hälsorisken, som är vanligt förekommande i vissa stadsdelar, medan jag till exempel inte har sett en enda motion om informationskampanjer om andra hälsorisker, till exempel att bruka kokain, som är minst lika farligt både för individen och för samhällskroppen. Det är ju trots allt den verksamheten som finansierat många av de gängmord som präglat Göteborgs politik i decennier. Men som vi alla vet är ju kokainbruk en verksamhet som framförallt är överrepresenterad i stadsdelar som Hovås och inte i Hammarkullen-Bergsjön. Tänka sig vilken slump. Tack. Och på det här anförandet så har Jessica Blixt och Nina Miskovski begärt replik. Vi börjar med Jessica Blixt. Varsågod. Jag måste säga att jag tycker att det här är på en riktigt, riktigt låg nivå. Det här är, jag har inte ord för det. Vi vet ju alla att man informerar i skolan till exempel om biverkningarna för kokain. Det ingår i undervisningen. Det borde vara lika självklart också naturligtvis att det ska ingå i undervisningen riskerna med kusinäktenskap. Vilket det gör till viss del, men inte fullt ut. Men jag menar, det här är så självklart. Och jag vill också passa på att yrka bifall till motionen och till SDs förslag. Tack för det. Då har Johan Sandin begärt en kontrareplik. Varsågod, Johan. Ja, det stämmer. Detta är en mycket låg nivå. Tack. Då går vi vidare till nästa replikskifte. Nina Miskovski, M. Tack, då försöker jag höja nivån en aning då. Jag tänkte bara svara lite grann gällande den ekonomiska dimensionen som lyfts. Och där har ju stadslänskontoret i sin bedömning skrivit att man inte ser några ekonomiska konsekvenser för invånarna gällande framtagande av strategi och upplysning. Det skulle kunna finnas några smärre kostnader när det gäller just själva materialkostnader och annonsering och annat. Men att säkerställa rutiner för stöd och hjälp för den som har tvingats i kusinäktenskap bedömer förvaltningen att det ingår i den rena befintliga stöd som finns. Och där så förväntas det här förslaget till beslut inte ha några nya ekonomiska konsekvenser. Tack. Då går vi till talarlistan. Och där har vi Marina Johansson från Socialdemokraterna. Därefter Jessica Blixt från Demokraterna. Varsågod, Marina. Tack så mycket, åhörare och fullmäktige. Jag börjar med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Vi socialdemokrater tycker att det är fullt rimligt att staden tar ett ansvar i att informera om riskerna med kusinäktenskap.
både de medicinska och sociala konsekvenserna som detta medför. Och vi gör det av flera skäl, både utifrån de sociala och medicinska riskerna men också utifrån att det finns en väldigt tydlig koppling mellan hederskultur och arrangerade tvångsäktenskap. Så därför så tycker vi att det är viktigt att lyfta upp den här frågan utifrån den aspekten också. Och vi kan ju självklart inte acceptera att det här finns i Sverige. Vi vill att alla, och i Göteborg, vi vill att alla ska kunna göra sina egna val och välja sin partner och leva sitt liv så som man önskar inom lagens ramar och på det sätt som man själv vill. Och hederskulturen bidrar ju till det motsatta då. Beskär och förtrycker rätten att forma sitt liv. Så utifrån det så, som sagt, ställer vi oss positiva till detta. Bifall KS. Tack Marina. Och då lämnar jag över ordet till Jörgen Fogelklo, SD. Varsågod. Tack för ordet, herr ordförande och fullmäktige, ledamöter och åhörare. Jag trodde faktiskt inte att jag skulle få använda detta ord i denna salen så snart. Under talmansvalet som var här för några veckor sedan så uppfanns ett nytt ord. Och det Johan Sandin ägnade sig åt här idag, det var ren och skär hirvonism. Vi behöver inte mer hirvonism i den här salen. Tack. Bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut, eller motionen, och även till Sverigedemokraternas tillägg i kommunstyrelsen. Tack. Tack för det, Jörgen. Då finner jag att det är tomt på talarlistan. Är debatten avslutad? Ja. Finner så. Under överläggningarna så har Sara Karlsson Hägglund och Sara Linnea Östervall yrkat avslag på motionen. Martin Wannholt, Nina Miskovski, Kristina Bergman-Alme och Marina Johansson har yrkat bifall till kommunstyrelsens förslag. Agneta Kärbeck har yrkat bifall till kommunstyrelsens förslag och tilläggsyrkandet från Sverigedemokraterna i kommunstyrelsen, vilket också Jessica Blixt har yrkat bifall till. Jag kommer först ställa proposition på kommunstyrelsens förslag och yrkandet från Sara Karlsson Hägglund, och därefter så kommer jag ställa proposition på bifall respektive avslag på tilläggsyrkandet. Kan den propositionsordningen godkännas? Ja. Bifalles kommunstyrelsens förslag? Ja. Förslaget från Sara Karlsson Hägglund med flera? Ja. Jag finner att kommunstyrelsens förslag har bifallits. Och då återstår tilläggsyrkandet från Sverigedemokraterna. Bifalles tilläggsyrkandet? Ja. Avslås det? Ja. Jag finner avslaget. Reservation är antecknar vi till protokollet. Och då är vi på motion, ärende 19 som är... Motion av Karin Pleijel, Ulf Karlsson och Bosse Parbring, MP, om att utforma och införa slumpmässigt utvalda medborgarpaneler. Här föreslår kommunstyrelsen att den av Pleijel, Karlsson och Parbring väckta motionen avslås. Och här har... Det är inte förinlagt. Om Emily tar bort sitt namn. Okej. Vem vill ni ha först? Ja, och så Karin först. Då lämnar jag alldeles strax över ordet till en av motionärerna, Karin Pleijel. Varsågod. Ja, tack så mycket för ordet. Och jag tar med mig den här idag. Ni vet ju att jag brukar ha med mig de här 2030-målen. Fredliga och inkluderande samhällen, mål nummer 16. Passar väl väldigt bra i dessa tider. Och det passar också för ett anförande om motionen som vi nu ska ta ställning till. Och jag yrkar bifall till motionen. Det är ju många som ser att vi behöver stärka demokratin. Det demokratiska samtalet är under all kritik i många forum. Syndabockstänk och misstro är tyvärr utbredda fenomen. När det är motsatsen, ansvar och tillit som vi vill bygga. Och någonstans måste det bygget börja. Miljöpartiet har lagt många förslag under den här mandatperioden som handlar just om att öka kommunikationen mellan medborgare och den politiska nivån för att stärka samtalet, öka förståelsen
och tydliggöra ansvar och ansvarsutkrävande. Vi hade en annan motion här för en tid sedan om mobila dialogteam som blev nedröstade. Och samma öde riskerar att gå den här motionen till mötes om inte fullmäktige ändrar sig. Demokrati- och medborgarservice menar att sådana här slumpvisa medborgarpaneler att det är någonting som man redan har på gång. Och de nämner att den digitala plattformen för delaktighet skulle kunna vara ett sätt att göra detta kostnadseffektivt. Men är det så vi bygger tillit? Är det med digitala plattformar? Ja, kanske delvis. Men vi behöver ha mötet i ögonhöjd för att kunna nå varandra. Det räcker inte att förlita sig på den digitala världen. Socialnämnd Sydväst, som också har erfarenhet av just den här modellen när de var en stadsdel, är positiva. De ser det som ett gott instrument och komplement för dialog och betonar att man måste klargöra vilket syfte en sån här dialog har. Äldrevård och omsorg, de tycker också att detta på ett positivt sätt kan öka medborgarnas engagemang och delaktighet. Ja, men det är ju just ökat engagemang och delaktighet som vi behöver. Därför behöver vi bifalla den här motionen. Göteborg är också en av 100 städer som ska gå före i klimatomställningen i EU. Och vi vet att en av våra svagheter, våra akilleshäl, det handlar just om den här dialogen medborgare och den politiska nivån. Och då behöver vi ju göra någonting åt den. Och en fråga som kan vara mycket lämplig för en slumpvis utvald medborgarpanel, det kan ju vara hur vi ska nå en klimatneutral stad, hur vi ska gå framåt i det arbetet. Så jag yrkar bifall till motionen. Tack. Tack för det, Karin. Och då lämnar jag över till nästa motionär, Åsa Paring. Varsågod. Tack ordförande, fullmäktige. Jag vill börja med att yrka bifall till motionen. Precis som Karin beskrev på ett väldigt bra sätt så är det väldigt viktigt att stärka tilliten i samhället. Och ett sätt att göra det är att möta medborgare i dialog på olika sätt. Och medborgarpanel som vi föreslår i den här motionen, det är ett sätt. Ett verktyg i verktygslådan för medborgardialog. Och jag noterar att flera av nämnderna som har fått motionen på remiss, idrott och förening, socialnämnderna Hisingen och Sydväst och äldrenämnden välkomnar att arbeta med medborgarpanel. Demokrati och medborgarservice som tog över medborgarpaneler från Askima, Frölunda, Högsbo och Angered stadsdelsnämnder när de lades ner säger att det här är någonting som man arbetar vidare med och det är ju väldigt bra. Men de är inte riktigt konstruerade på samma sätt som vi är ute efter i den här motionen. De har inte den här slumpmässiga representationen som vi är ute efter. För det finns ju ofta ett problem med de många medborgardialoger att de inte alltid lockar tyvärr helt och hållet alla de målgrupper som vi skulle vilja nå. Det är lättare att de lockar de som är redan resursstarka. Medborgarpaneler med slumpmässigt urval är ett sätt att få en bredare representation. Och hur det ska genomföras, det var ett uppdrag som vi ville ge till staden genom den här motionen. Det har vi inte gått in på. En del invändningar har kommit om att medborgardialog och medborgarpaneler det tar bort politikens uppgift. Det är politikens uppgift att ha dialog med medborgarna, och det är det ju verkligen. Vi menar att medborgardialog är ett komplement, det är inte en konkurrent till politiken. Efter valet så har vi i Miljöpartiet fått 2000 nya medlemmar över landet, det är vi väldigt glada för. Men ändå så är det ju så att vi inte når alla och det gör inte något annat parti heller. Utan medborgardialogen behövs som ett komplement till politiken för att skapa tillit. Det gör inte politiken irrelevant, tvärtom. Så kan det vara så att ett intresse kan väckas i en medborgardialog för att förändra och vara med i ett politiskt parti. Tack för ordet. Tack så mycket för det, Bosse. Och med det så övergår vi till en hyfsat slumpmässigt utvald talarlista. Emily Björnfors, varsågod. Tack för ordet. Och jag blev lite nervös när Bosse sa det här med 2000 nya medlemmar. Att det var i Göteborg, men jag är glad att det var i hela landet. Skämt åsido. Angående den här motionen då, så är det ju, som ni också har pratat om tidigare här,
ett av de förslag som Miljöpartiet har lagt om att få mer medborgarinflytande i staden. Vi hade ju det här med cyklande tjänstepersoner till exempel också här om veckan. Och Bosse Pabring redogjorde ju för just det här att vi som från politikens sida inte ska peka ut exakt hur dialogen ska föras. Utan att det är ju vad och varför som vi från politiken ska peka ut ska göras. Och här säger ju demokrati- och medborgarservice att det finns redan metoder inom staden för att ordna sådana här medborgardialoger. Och det finns ju heller ingenting som hindrar alla nämnder och styrelser att göra medborgardialoger. Det görs ju ibland inom till exempel stadsutvecklingsområdet. Och att man då överlåter till professionen i samband kanske med politiker i nämnden då att ta fram hur man kan föra vissa medborgardialoger i särskilt viktiga frågor. Och annars så är det ju vi som är förtroendevalda som har ett väldigt stort ansvar att lyssna in och ha örat mot marken och initiera politiska diskussioner. Vi får ju till och med partistöd från Göteborgs stad för att göra det demokratiarbetet. Och jag tror att det finns en hel del självkritik inom alla partier att föra den dialogen. Och nu kommer vi precis ut ur en valrörelse där vi har pratat med väldigt många människor. Men det är ett arbete som behöver pågå alla fyra åren i en mandatperiod. Och egentligen så skulle man ju kunna säga att den här motionen därmed är besvarad. Men så hanterar vi inte motioner. Så att jag vill yrka bifall till kommunstyrelsens förslag, nämligen att avslå motionen. Tack så mycket för det, Emelie. Och då lämnar jag över ordet till Kalle Bäck, KD. Därefter Rasmus Ragnarsson från Sverigedemokraterna. Varsågod, Kalle. Tack för det, ordförande, fullmäktige göteborgare. Vi som är folkvalda är satta att förvalta ett stort förtroende från medborgarna. Vi har ett ansvar att lyssna till göteborgarna, inte bara en gång var fjärde år, utan att också ha kontinuerliga kontakter med enskilda människor, föreningar och företag till exempel. Det kan naturligtvis göras på olika sätt. Det talas ibland om demokratiska innovationer som syftar till att bredda och fördjupa engagemanget i politiska beslutsfattarprocesser. Vår västerländska demokratimodell kämpar ständigt med frågor om representativitet och legitimitet. Och här kan många verktyg vara till hjälp för att vitalisera demokratin. Det får dock aldrig bli någon form av ersättning för den representativa demokratin och de folkvalda församlingarna. Vi som är valda har ett ansvar och är de legitima beslutsfattarna. Men jag tycker att motionärernas förslag är intressant. Att lyssna till människor kan aldrig vara fel. Exakt hur det ska göras, det måste vi ständigt utvärdera. Jag tycker till exempel att vi i staden kan fundera över hur råden fungerar och hur representativa de är. För det får inte bli så att den som skriker högst blir den som också blir lyssnad på. Men det ska sägas att arbetet med ökad delaktighet pågår för fullt i nämnden för demokrati och medborgarservice. Det har blivit lite av ett omtag efter att stadsdelsnämnden lades ner kan man väl säga. Och det ska naturligtvis bli till det bättre. Men jag kan tänka mig att det här förslaget delvis skulle kunna leva vidare inom ramen för det arbete som pågår i nämnden som jag nyss nämnde. Så vi i kombination med att se över hur råden fungerar så tänker jag att det här förslaget kan få leva vidare på något sätt även om vi inte bifaller motionen här idag. Då, för det är ett intressant förslag. Tack för ordet. Tack så mycket för det, Kalle. Och då lämnar jag över ordet till Rasmus Ragnarsson från Sverigedemokraterna. Därefter Sivert Aronsson från Liberalerna. Varsågod, Rasmus. Tack så mycket, herr ordförande. Jag vill ju också börja med att tacka motionärerna. Jag tycker det här är förstås en väldigt intressant och angelägen fråga om hur vi ska kunna göra så att göteborgarna blir mer delaktiga i beslutsfattandet. Men inte minst med tanke då på det skadade förtroendet som många göteborgare känner för politiken i Göteborg. Och att den skadan uppstått har ju bland annat Miljöpartiet bidragit till. Bland annat genom att man gång på gång har svikit de demokratiska beslutsprocesserna som vi har. Bland annat genom den folkomröstning som vi hade om trängselskatten 2014 exempelvis. Hur behandlade Miljöpartiet det här? Jo, man ignorerade den folkopinionen. Man gick i strid mot det ganska tydliga resultatet som den folkomröstningen resulterade i. Och man körde på med trängselskatten ändå. Man har också ignorerat den folkopinion som har varit emot Västlänken.
Så Miljöpartiet har inte minst varit en av de här partierna som har bidragit till att skada det här förtroendet för de demokratiska processerna i Göteborg och gett upphov till det försämrade förtroendet som man känner för de politiska institutionerna. Och så här är det tyvärr väldigt ofta. Partier är positiva till medborgarinflytande i mellanvalsperioderna så länge det är deras politik som ska genomdrivas genom det mellanvalsarbetet med att göra medborgarna delaktiga. Och jag tycker förstås det är helt fel. Jag tycker det är väldigt opportunistiskt. Jag tycker det inte är legitimt att arbeta på det sättet. Antingen tycker jag att vi går till medborgarna, tar viktiga beslut med hjälp av folkomröstningsinstrumentet, eller så låter man de folkvalda ta hand om de här frågorna. Sen är det, precis som många redan har påpekat här, möjligt för medborgarna att komma in med synpunkter under olika processers gång. Inte minst ser vi ju att göteborgarna nu ska få mer och mer inflytande över hur vi gestaltar och formger staden exempelvis. Men jag tycker det är fel när det börjar bli att vi ska pusha för mer medborgarinflytande i mellanvalsperioderna, men bara i de frågorna som vi tycker är viktiga. I så fall får man väl i så fall skapa processer. Det tycker jag är väldigt opportunistiskt. Men, det är som det är. Vi yrkar avslag till motionen. Tack. Tack så mycket, Rasmus. Och på ditt anförande så har Karin Pleijel, MP, begärt replik. Varsågod, Karin. Ja, tack. Jag kan inte begära att Rasmus Ragnarsson från Sverigedemokraterna ska veta hur Miljöpartiet fungerar, men vi har en lång tradition av gräsrotsdemokrati och att lyssna på människor. Sen är det ju en skillnad på fakta och icke-fakta och hur det tas om hand i den mediala debatten. Att sprida syndabockstänkande och misstro är någonting som är allt för vanligt och att det bygger på icke-fakta. Som exemplet hur vi hanterade folkomröstningen om trängselskatten. För där var det så att vi tog initiativ till att utreda, kan man utan trängselskatten gå vidare med att skapa en stad med bättre miljö och mindre trängsel och få de infrastruktursatsningarna som behövs för att det ska hålla långsiktigt. Och det var en utredning som kom fram till att ja, vi kan höja skatten, ja, vi kan stänga av en väldig massa vägar och det blir dyrt, och det var inget parti som tog den bollen och sa vi vill göra detta istället, utan trängselskatten antog alla partier. Tack. Kontrareplik, Rasmus Ragnarsson. Varsågod. Tack, herr ordförande. Jag kan väl säga så här att jag håller inte riktigt med om den bilden som Karin Pleijel har. För jag vet att vi från Sverigedemokraternas sida hela tiden har drivit frågan att vi ska respektera göteborgarnas vilja när det kommer till trängselskatten. Och då skulle vi ha prövat de alternativa vägarna framåt i den frågan. Men bara för att återkomma också till den här. För om vi nu ska ha mer utav medborgarpaneler, då måste vi verkligen också diskutera den här frågan om representativiteten. Och jag vet ju själv, jag har jobbat mycket med fokusgrupper och det är ju samma typ av människor som deltar i de här fokusgrupperna hela tiden. Det är de socioekonomiskt resursstarka grupperna som ständigt deltar i de här grupperna som medborgarpanelerna. Jag tror faktiskt inte att det kommer gå så bra som Miljöpartiet tror. Tack så mycket för det. Ny replik, Karin Pleijel. Varsågod. Men det stod er ju fritt då att begära att vi skulle höja skatten. Jag minns inte hur många kronor det var, men det var ju att Göteborg skulle höja skatten. För det är det enda verktyg som vi i Göteborg har att få in de pengarna som vi behövde. När det är en satsning som handlar om Västsverige. Det är ju västsvenska paketet och hela Västsverige som har nytta av detta. Så det stod ju alla partier fritt att komma med ett annat förslag. Men det var ingen som gjorde det, därför att trängselskatten uppfattades ändå som rättvis, att den som förorenar betalar, eller den som orsakar trängseln ska också kunna betala. Så att det gjorde inte Sverigedemokraterna, det gjorde inget annat parti heller.
Det fanns en chans där. Och en avslutande replik från Rasmus Ragnarsson, så tänker jag att vi försöker hålla oss till motionen. Varsågod Rasmus. Tack så mycket, herr ordförande. Jag ska försöka hålla mig kort. Jag vet åtminstone att absolut, man kunde ha höjt skatterna. Man kunde också ha begränsat vad det västsvenska paketet skulle innehålla. Vi från Sverigedemokraternas sida drev ju hela tiden att vi inte skulle ha Västlänken exempelvis. Den kunde man ha brytit ut. Därmed hade man kunnat minska utgifterna för den helt enkelt. Och jag tror i så fall att jag kan inte förstå att Karin Pleijel har missat det. Jag tycker att vi har varit en av de som har varit tydligast mot Västlänken, mot trängselskatten hela tiden och försökt välja liksom alternativa sätt förbi det här. Men det är lite så här tyvärr att man läser inte våra förslag och då får man ju inte reda på de här sakerna. Så då tror man att hela kommunfullmäktige har varit för samma sak, unisont för Västlänken och trängselskatten hela tiden. Men det stämmer inte, Karin Pleijel. Tack! Och då lämnar jag över till Karin Pleijel för ny replik. Varsågod. Ja, man kan ju undvika att satsa på infrastruktur i Göteborg och i Västsverige och tycka att allt ska vara som förr, och även om befolkningen växer så blir det en trafikinfarkt. Vi som politiker måste vi tänka lite längre, lite långsiktigt, och det var det man gjorde med Västsvenska paketet. Och när det var en omröstning så var det redan beslutat i dem. Det var underskrivet alla 49 kommunerna i regionen och staten hade kommit överens om vad det här paketet skulle innehålla. Så att därför var det ju ganska galet att ha en folkomröstning om någonting som redan var beslutat. Det kan jag hålla med om. Det hade varit mer schysst mot medborgarna att ha en folkomröstning innan det var beslutat. Ny kontrareplik, Rasmus Ragnarsson. Varsågod. Tack så mycket. Ja, men då kommer vi tillbaka dit där faktiskt det här motionen handlar om. Hur söker vi stöd och legitimitet hos svenska folket, hos medborgarna i Göteborg, hos alla göteborgare innan vi lägger fram ett förslag som sen förkastas utav göteborgarna? Och jag tycker i så fall att då har ju Miljöpartiet misslyckats med att söka stöd för trängselskatten, för Västlänken hos göteborgarna, när de sedan förkastar det förslaget i efterhand, eller hur? Tack! Då avslutar vi det replikskiftet och återgår till talarlistan. Nu Sivert Aronsson från Liberalerna, sen Karin Alfredsson från Demokraterna. Varsågod Sivert. Tack för det, herr ordförande och övriga göteborgare. I tider av tilltagande politikerförakt och vidgade klyftor mellan politik och det allmänna så är ett ökat medborgarinflytande av allra största vikt. Så i linje med motionärernas intention så bör staden sträva för ökad faktisk dialog och folkligt engagemang. Dock, de insatser som politiken ska lägga resurser på ska vara ändamålsenliga, effektiva och ekonomiskt försvarbara. Som många remissinstanser påpekar så är det tveksamt om slumpmässigt utvalda medborgarpaneler garanterar att medborgare som annars inte kommer till tals nås, liksom att syftet överlag är otydligt och oprecist. Det påtalas därutöver att dylika paneler är dyra och i övrigt resurskrävande. Samtidigt pågår utvecklingen av en mer tillgänglig och klart resurssnålare digital plattform för delaktighet som kommer att fylla ungefär samma funktion. Så likt statsledningskontoret konstaterar jag att arbetet med utvecklad medborgardialog redan ryms inom stadens befintliga uppdrag och arbete, och att motionen därför egentligen kan anses besvarad, men annars bör avslås. Så det är mitt yrkande att den ska avslås likt vad kommunstyrelsen har föreslagit. Tack. Tack så mycket för det, Sivert. Då var nästa talare Karin Alfredsson från Demokraterna. Därefter blir det Hoti från Socialdemokraterna. Varsågod Karin. Tack så mycket. Ja,
ärade göteborgare, åhörare och ni alla här inne. Jag vill tacka för de här 4 åren som jag har fått lov att sitta här. Och jag kommer ju alldeles strax då bli ledamot för första gången efter 4 år här. Så det blir ju kul att man blir det så här på sista dagen. Under de här 4 åren så har jag suttit i AFH. Jag har suttit i konsument- och medborgarservice som numera då är demokrati- och medborgarservice. Och jag brinner verkligen för de här frågorna som motionen tar upp. Men jag har också sett under de här åren att när vi hade på AFH, när vi hade de här medborgardialogerna, att det inte funkade speciellt bra. Av den största anledningen var att det inte kom speciellt mycket folk till de här tillfällena där man kunde få prata med sin politiker. Och vi har ju diskuterat detta, både konsument- och medborgarservice och demokrati- och medborgarservice, hur man lyfter de här frågorna och hur vi ökar det demokratiska inflytande både för medborgarna och hur man har en dialog. Och ni har ju både Miljöpartiet och FI har ju lyft upp mängder med olika motioner och förslag på hur man kan göra dialogteam och cykel och allt vad det nu kan vara till extremt många kostnader. Vad kostar inte en sån här motion att ta upp 5-11 gånger när demokrati och medborgarservice jobbar på frågan hela tiden? Varje gång vi har ett nämndmöte pratar vi om detta på olika sätt. Så av den enkla anledningen så håller jag med nämnden att det är vi jobbar på det och den motionen inte behövs. Så därför yrkar jag avslag på den. Tack så hemskt mycket för mig och lycka till med ni som sitter kvar här 4 år. Jag hoppas ni alla gör det ni gör bäst. Tack! Tack så mycket Karin. Vi håller tummarna i ärende 21. Då var nästa talare Blanetta HTS, därefter Karin Play LMP. Varsågod. Tack ordförande. Mycket har sagts med både för- och nackdelar kring det här förslaget och den motionen. Och jag förstår intentionen bakom det här förslaget om medborgarpaneler. Man har ju sett i Åby kommun att det här skulle kunna vara ett exempel som förstärker, kan förstärka den kommunala demokratin. Det finns säkert en massa andra liknande initiativ som på ett eller annat sätt kan förstärka demokratin. Problemet är ju det att det kommer ju inte, ett sånt här typ av medborgarpanel kommer ju inte lösa den övergripande strukturella utmaningen mellan det stora gapet mellan å ena sidan beslutsfattare och de politiska partier som vi har och medborgarna och medborgarnas förväntningar på just politiken som ett verktyg för att lösa samhällsproblemen på. Det bästa sättet att öka ett förtroende för politiken det är genom konkreta resultat på ett sätt som gör att kollektivtrafikpriset inte ska bli dyrare eller att bränslepriset inte ska bli dyrare utan att det ska finnas alternativ till en så hållbar ekologisk, social och ekonomisk utveckling för vanliga människor. Och det kan endast de politiska företrädarna se till att livet blir bättre för vanliga människor. Det kan inte vi överlåta till enskilda tjänstepersoner att ha ansvar för den dialogen. För att vi vet ju att det är ju inte tjänstemannasektorn, ökad byråkrati och administration som kommer att leda till att det utkrävs mer ansvar för politiken. Utan det är ju i slutändan politikernas roll att bygga ett förtroende för vanliga människor och föra en bra dialog med medborgare. Någonting som åligger oss alla i det här beslutsfattande församlingen att faktiskt ta vårt ansvar till fullo. Och det är där fokus ska ligga. Det är vi som ska ha ett öra mot marken som ska veta vilka intressen och vilka frågor som är viktiga för våra medborgare och också utgå från dem och driva dem starkt. Och med det sagt så tror jag inte att man kan dutta i såna här typ av projekt som bara riskerar att leda till ökad administration, byråkrati. Man outsourcar ägarskapet kring dialogen mellan medborgarna och politiken och det tror jag inte är rätt väg att gå.
Så jag kan ju inte yrka, men med det sagt så är jag skeptisk till det här förslaget. Tack. Tack för det, Blaretta. Då var nästa talare Karin Pleijel, MP, därefter Jesper Berglund, B. Varsågod, Karin. Ja, tack. Det finns en del i det som du säger, Blaretta Houti, som jag håller med om. Politikens viktiga roll för att skapa ett förtroende för demokratin. Jag brukar säga att en politikers viktigaste egenskap är att ha stora öron. Man behöver verkligen ha förmågan att lyssna. Men det här är ett komplement till det. För det är inte alla som engagerar sig i politiken, utan det här blir ett sätt att nå medborgare lite mer brett. Och det står i den sociala analysen som kopplas till den här att medborgarpaneler skulle kunna ge ökad legitimitet till fattade beslut. Och i Åbo, som jag tror Blaretta Houti också nämnde, så säger man att det här hjälpte diskussionerna i panelen att förstå åsikter och förstå livssituationer hos människor med olika bakgrund, vilket är ett viktigt resultat med tanke på den samhälleliga polarisering som väcker oro på senare tid. Och man upplevde det blev ett mer legitimiserande av de politiska besluten. Så varför inte göra någonting som vi inte har gjort förut när vi nu har en situation där vi faktiskt inte når hela vägen fram? Många säger att behovet finns, ja, och det ska göras storskaligt och inte småskaligt. Men om vi inte börjar någonstans, då kommer vi ingenstans. Tack. Tack för det, Karin. Nästa talare är Jesper Berglund V, därefter Sofie Bringsonio från Socialdemokraterna. Varsågod, Jesper. Tack, ordförande. Vi behöver stärka demokratin och vi behöver göra det på samhällets alla områden. Medborgarna i Göteborg och Sverige och resten av världen ska känna att de har och ha reell möjlighet till påverkan på sina liv och sina livsvillkor. Men arbetet med att utöka demokratin behöver ske systematiskt och på ett sätt som inte riskerar demokratiska bakslag utifrån en oförmåga hos staden att uppfylla förväntningarna hos medborgarna. Nya metoder behöver prövas i mindre skala och utvärderas. Mer demokrati är bra, inte dåligt. Men olika former för medborgarinflytande passar för olika syften. Detaljstyrning av vilken metod som passar vilket syfte är inte självklart kommunfullmäktige rätt instans för. Tack. Tack för det, Jesper. Då var nästa talare Sofie Bingsonio, S. Därefter Stina Svensson från FI. Varsågod, Sofie. Tack, ordförande. Några åhörare på läktaren. Eftersom Blaretta inte får yrka så vill jag för Socialdemokraternas räkning yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack för det, Sofie. Då lämnar vi över ordet till Stina Svensson FI, därefter Jörgen Fågelklo SD. Varsågod, Stina. Tack för ordet, ordförande. Helt plötsligt blev jag så nervös som om jag stod här för första gången, och det är det ju inte. Men de blev så här, åh, hjälp. Men jag ska försöka ro det här i land. Jag vill i alla fall tacka Miljöpartiet för den här viktiga motionen. Och vi, Miljöpartiet och FI, går hand i hand i den här frågan. Och jag hoppas verkligen att ni fortsätter att dra den här frågan i hamn. Jag tycker att det är anmärkningsvärt att det kan vara sånt motstånd till att få medborgarna med på dialog. Det är som att allting ska lösas i partismens anda, demokratin. Igår i kommunstyrelsen så var frågan om central medborgarbudget uppe, som tyvärr dödades på ett slag. Det är ett ärende som har varit aktivt i 2 år och fått en gedigen utredning och som fått positiva remissvar. Ni vill helt enkelt inte släppa in medborgare, och så är det också i den här motionen. FI lämnar nu, och det var vi som fick in den här utredningen om medborgarbudget, för vi ser att det här politiska systemet inte, det engagerar inte. Och det är också ett stort glapp mellan politiken och medborgare. Vi var faktiskt nära på att få in ett parti, partiet Nyans, i den här fullmäktige. Och oavsett vad man tycker om partiets politik och företrädare som
kan vara suspekt, så är det i alla fall tydligt att det var många politiker som blev överraskade över våra egna medborgares åsikter. Och så här kan vi inte ha det. Vi måste börja prata med dem som vi fattar beslut över. Så jag vill med det säga bifall till motionen, och jag vill också passa på att tacka för den här tiden. 8 år blev det, och det har varit väldigt spännande, det har varit väldigt kul. Det har också varit nervöst som nu att säga tack för den här tiden. Och jag vill tacka, jag vill bara berätta ett minne faktiskt. Egentligen började faktiskt 2009-2010 tror jag det HBTQ, tvärpolitiska nätverket HBTQ, var det så? Det var min första kliv in i politikens rum. Och jag tackade också dig, Helene Nordenjung, som du också ska ha en avtackning. Nu blev jag rörd, men nu ska jag sluta. Där jag blev inspirerad av dig. Vi satt i olika debatter och jag blev peppad att göra det här. Mitt första minne var att jag blev inbjuden till Anneli Hultés rum 2014 när vi kom in. Jag var skitnervös. Det var bara en kaffe, bara sitta och snacka lite, men jag var tvungen att fråga, men nu måste jag veta här, är det fika eller förhandling? Jag måste behöva veta det. Hon var helt lugn, vi sitter bara och fika, vi ska bara prata lite liksom. Hon var en stor, vad ska man säga, hon var en värmande famn kan man väl säga, som ett nytt parti in i fullmäktige. Och det måste jag verkligen tacka Anneli för. Och jag vill också tacka vårt rödgrön-rosa samarbete också under den senaste tiden, Karin och Daniel. Vi har haft jäkligt roligt och ja, spännande möten har vi haft mellan oss. Så jag vill bara tacka alla för det, och ja, tänk på att aldrig släppa mänskliga rättigheter och frihet från våld i politiken. Tack. Tack Stina. Det verkar som att Bosse Parbring har anmärkningar på ditt anförande. Varsågod. Ingen anmärkning, tvärtom. Jag vill tacka Stina Svensson för dels stödet för den här motionen, men ännu mer för alla det ni har betytt som parti här i fullmäktige under 8 år. Ni har fått igenom en del saker, men framförallt har ni påverkat agendan när det gäller demokratifrågor, jämställdhet, antirasism och många andra frågor. Ni har haft en oerhört stor inverkan på det viset. Och jag hoppas att vi andra har höjt våran ribba i de frågorna och att vi fortsätter att göra det. Och var gärna en kritisk röst i fortsättningen när ni tycker att vi inte gör det. Så stort tack för vad ni har betytt. Tack för det, Bosse. Och då har vi en replik med anledning av Stina Svenssons anförande också från Rasmus Ragnarsson. Varsågod. Tack så mycket, herr ordförande. Jag vill faktiskt också börja med att tacka FIS ledamöter att representera sina väljare. Det är stort och det ska man ha all cred för, och att kämpa för sina väljares åsikter och deras frågor. Det är en viktig del i vår representativa demokrati, och jag tycker att ni har gjort bra ifrån er och önskar er all lycka i fortsättningen. Det var egentligen bara det jag ville säga. Tack så mycket. Tack för det, Rasmus. Då återgår vi till talarlistan. Jörgen Fågelklo, SD. Tack för ordet, herr ordförande. Jag hörde ord från Karin Player som stora öron. Man måste lägga örat mot marken och lyssna på gräsrotsnivå. Karin Player må ha lyssnat väldigt, väldigt, väldigt dåligt, eller ha väldigt, väldigt, väldigt små öron, eller väldigt lyssnat på en väldigt, väldigt, väldigt liten gräsplätt. För att fler och fler väljer ju inte det som du står här och säger. Du har ju inte lyssnat på vad väljarna faktiskt vill. Men det var en intressant debatt det här om medborgarpaneler och demokrati. Och du brinner ju för den här frågan, liksom Rasmus gör. Och det är viktigt att våra medborgare får säga vad de tycker och att vi lyssnar på dem. Just därför har du chansen nästa kommunstyrelsemöte att stödja Rasmus motion om en allmän frågestund här för allmänheten. Det vore väl ett fantastiskt initiativ att stödja det då.
Sen hörde jag Karin Alfredsson, jag tror att det var en retorisk fråga för dig bara. Vad kostar en sån här motion? 2014, när jag var ny parlamentariker så fick vi gå en liten grundkurs. Och då sa man, det här är alltså 8 år sedan, att det kostade 30 000 att motionera. Så att nu vet vi det. Och det har väl naturligtvis med inflationen idag, så är det ju snart en siffra till där bakom. Tack! Tack för det, Jörgen. Då var sista talare just nu Agneta Kärrbäck, SD. Varsågod. Tack för ordet, herr ordförande. Jag kunde inte låta bli. Jag var bara tvungen att ta det sista ordet. För jag har hört idag att det är fint med demokrati och att man ska ha örat emot rälsen. Vi sitter ju här, vi är 81 människor. Vi har personer här som inte ens än idag, 4 år senare, kan säga hej när vi säger hej till er. Trots att vi är demokratiskt invalda i den här gruppen. Det är en sån von oben-mentalitet. Att det är okej att tycka och ha åsikter bara man har våra åsikter. Men har man någonting annat? Och vi är då representerade av folket. Vi har fått ganska mycket mer platser i riksdagen. Och där kan vi också se hur Miljöpartiet har betett sig när det var dags att välja talman. Och någonstans så tycker jag att det genomsyrar hela partiet. Att så länge man bara tycker som ni tycker så är det fint. Men vi har människor i det här landet som tycker olika och som inte tror att vi har kvar några bruna rötter överhuvudtaget. Därför att vi är en folkrörelse. Och folkrörelser är demokrati. Så jag vill bara att ni tar med det. Att vi kommer att växa ännu mer, inte minst ute i förorterna. För där säger man hej till oss och man lyssnar och pratar. Tack för ordet. Tack. Då var nästa talare Victoria Tryggvadotter Rolka. Därefter Martin Wannholt. Varsågod Victoria. Tack så mycket. Ursäkta. Ordförande, fullmäktige. Jag skulle inte ge mig in i den här debatten och diskussionen. Men om vi pratar om demokrati så är det så här att Agneta nämner att ni är invalda, ni är demokratiskt valda och ni är valda av folket. Precis på samma sätt som vi övriga partier är. Och då är det vår demokratiska frihet att välja om vi vill samverka, samarbeta eller överhuvudtaget befatta oss med ett visst parti. Det är precis lika demokratiskt som att välja att göra det. Så, utöver det så säger jag bara så här, knacka dörr. Det är en jättebra väg och ett jättebra sätt att komma nära medborgarna. Höra hur de har det, vad som är de lokala svårigheterna, vad som är det positiva i området och vad man gemensamt kan göra. Aldrig lärt mig så mycket som under den här valrörelsen och det är 1000 knackade dörrar. Tack. Tack Victoria. Och då lämnar vi ordet till Martin Wannholt, Demokraterna. Tack. Jag ska inte förlänga debatten. Jag vill bara först passa på att tacka framförallt alla kära demokrater som har suttit men som inte är med nästa mandatperiod för stora och små och härliga insatser och en röst för göteborgarna. Det har varit jätteroligt. Verkligen. Vi hoppas att det blir fler nästa gång. Det får vi alla kämpa för, vi som tycker så. Däremot, och sen så skulle jag vilja tacka Stina för du har verkligen med en emfas lyft en av de viktigaste frågorna och där vi alla har möjlighet att bli bättre och bättre och bättre, nämligen mäns våld mot kvinnor. Och det ska du ha jätteeloge för. Du har aldrig backat en millimeter någon gång den här mandatperioden. Tvärtom fått oss andra att skämmas att inte vi har förslaget eller ens något i närheten. Så att jättestort tack där. Sen nu tillbaks till vad ärendet handlar om. Vad man glömmer av här nu, och då får jag skicka med kanske mest till den här sidan, för det är den erfarenheten jag har från den här mandatperioden. Vi har ju alla våra detaljplaner, många av våra mer komplicerade, och bygglov går ut på samråd. Och det är för att vi har en lagstiftning som säger att vi ska göra det. Men det är ju en verklig jordnära medborgardialog i alla de här samråden. Och ibland kommer det in, naturligtvis kommer det in synpunkter som man inte behöver ta hänsyn till. Ni vet, någon som inte vill någonting. Men många gånger kommer det in väldigt kloka synpunkter. Och då är det förvånansvärt så att det alltid är den här sidan som har läst på handlingarna, tagit kontakt med de berörda och verkligen satt sig in i det. Medan den här sidan alltid per definition bara går på tjänstemän förslag och skippar det. Så att ett tips till er på den här sidan nu att ni läser de handlingarna noga och tar hänsyn. För det är ju en form av medborgardialog. Så kan vi öka demokratin ytterligare något i den här stan. Tack.
Tack Martin, du har tagit på talarlistan. Vill du gå till beslut? Ja. Svar ja. Under överläggningarna så har Karin Pleijel och Stina Svensson yrkat bifall till motionen Emily Bönfors, Kalle Bäck, Rasmus Ragnarsson, Sivert Aronsson, Karin Alfredsson och Sofie Bringsson och yrkat bifall till kommunstyrelsens förslag som är avslag på motionen. Jag ställer de två förslagen mot varandra. Bifalles kommunstyrelsens förslag? Bifalles motionen? Jag finner att kommunstyrelsens förslag har bifallits. Då har vi ärende 20. Det är förteckning av anmälningsärenden. Kan de göras till protokollet? Ja. Finner så. Ärende 21. Det är tillägget vi är nu på den justerade föredragningslistan. Det är anmälan av länsstyrelsens beslut att utse Karin Alfredsson till ny ledamot i kommunfullmäktige istället för Peter Danielsson. Det kan länsstyrelsens beslut antecknas? Ja. Svar ja. Grattis Karin. Ärende 22, det är anmälan av länsstyrelsens beslut att utse Parisa Reisaivar till ny ledamot i kommunfullmäktige istället för Saida Hussein S och Nina Forsberg till S till ny ersättare istället för Parisa Reisaivar. Kan länsstyrelsens beslut antecknas? Även gratulera till Parisa. Då upptäcker jag också att den tidigare motionären i ärendena 16 och 17 inte är på plats, vilket betyder att vi bordlägger de två motionerna till nästkommande sammanträde. Och med det så lämnar jag över ordet till kommunfullmäktiges ordförande. Tack så mycket Per. Det här är mandatperiodens sista sammanträde för den här fullmäktige församlingen. Och jag vill passa på att rikta ett tack till er alla, i första hand då till mina presidiekollegor, Per Håkan och Åselil. Det har varit en lärorik mandatperiod. Vi har haft många funderingar. Vad står det i kommunallagen? Vad står det i arbetsordningen? Tillsammans har vi klarat ut, vi har klurat ut och vi har fått till det. Tack till er ledamöter, tack till er ersättare och till kommunalråden, eller mina gruppledare som jag kallar er, för ett bra och engagerat arbete. Vi har haft många möten. Vi har varit tvungna att hantera svåra situationer på nya sätt. Och vi har gjort det tillsammans. Och det ska vi se tillbaka med stolthet över hur samarbetet kan drivas för Göteborgs bästa. Sen tack till vårt sekretariat, Kristina, Lina, Mattias. Utan er hade det inte blivit något KF. Eller propositionsordning, med mera. Ni är ovärderliga och jag hade inte klarat mig utan er. Så tack. Och tack till våra medarbetare, tjänstepersoner och vår tekniska support som har gjort det möjligt att ha ett fungerande KF. Tack ska ni ha. Vad ska Per säga nu? Ordförande, fullmäktige. Ja, sedan det här presidiet valdes i december 2018 så har det hänt oerhört mycket. Vi har genomfört 50 ungefär sammanträden tillsammans, flera av dem digitalt under pandemin. Och bara i år så har vi haft 398 handlingar att läsa igenom inför de här sammanträden. Och till skillnad, och du var inne på det, jämfört med föregående mandatperioder så har det också varit väldigt mycket möten med gruppledarna för att få fullmäktige att fungera. Och det har ju du som ordförande skött galant. Du har ju även varit stadens företrädare i din roll som borgmästare i möten, på kongresser och på högnivåbesök. Du har ju lite kvar att göra. I nästa vecka så har vi ju kungligt besök både från Stockholm och från Nederländerna som är här på besök i Göteborg. Så jag vill passa på ändå från fullmäktige att tacka för de här 4 åren, Anneli, och också passa på att önska dig grattis på födelsedagen.
Tack för de fina orden. Alltså, kan man fira födelsedag på ett bättre sätt än kommunfullmäktige? Alltså, bara det, Betta. Nej, tack så mycket. Med det förklarar jag det sist. Ja. Nämen, Helene Odenjung har begärt ordet. Självklart ordet. Varsågod, Helene. Ja, men lite snopet, för jag hade ju tänkt att klämma in det där, precis som alla andra gjorde. Så mitt sista förslag i fullmäktige, det blir faktiskt att man klämmer in en punkt som heter ledamöternas tack. Det kunde vara bra, därför då får man ju säga det där som ligger ens varmast runt hjärtat. Några skulle säkert säga äntligen, det hör ju till den här dagen. Men jag har räknat ut lite överskådligt sådär att jag har suttit här i 1800 timmar på sammanträden. Och då jag inte räknat in mötet där vi hade 110 slutna voteringar och höll på till klockan 2 på natten. Men att vara förtroendevald, det är ju något så otroligt fint. Det är ett förtroende man får av sitt parti, men man får det också av väljarna. Och det är så viktigt vad man gör av de där timmarna. Och jag minns fortfarande hur stort det var att få kliva in här första gången och öppna dörrarna. Och det var så andäktigt. Och jag tycker fortfarande att det är det. Så fint att få lov att vara med här. När den här mandatperioden började så var det 41 helt nya ledamöter. Halva fullmäktige var helt nya. Och jag tycker faktiskt att, jag håller inte, men ska vi inte ha någon debatt här på sista punkten. Men jag håller inte med om att fullmäktige har fått mindre inflytande. Tvärtom så har fullmäktige haft mer inflytande än någonsin den här mandatperioden. På grund av att det har varit många partier. Ett minoritetsstyre. Vi har hittat varandra i frågor som har varit kanske förvånande för några, men inte alls för andra. Och det allra viktigaste är ju att vi använder också förmågan att lyssna på varandra. Och glöm inte bort att det är ni som bestämmer. Så tusen tack för de här timmarna tillsammans. Jag är övertygad om att vi kommer att träffas både här och där framöver. Men det här förtroendet som ni har, använd det rätt. Tack. Förklarar jag det här fullmäktige sammanträdet avslutat och god kväll.